Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Allt vi vet är att vi är här och vi har någonting gemensamt. Marco. Tänk att du alltid ska ha första ordet. Jag sa här alldeles nyss att jag skulle börja det här inledningen, men det var en bra början. Ingen vet ingenting. Det har du rätt i. För det här är runda bordssamtal. Och då har vi en panel här utav Daniel från norr. Tjena. Bernt Månsson från Nynäshamn. Roger från Skogås. Tja. Och sen själva jag från Vällingby här, eller Rockst eller Rock City som jag brukar kalla det. Precis, Rock City. Rock City, ja. Så att det är den rockigaste staden här. Så att det här är ett runda bordsamtal och temat för den här kvällen är Gene Simmons. Så att vi kommer kasta ut olika och sen bara diskutera fritt och sen helt plötsligt så byter vi samtal in i någonting annat. Så att det här ska bli ett oklippt avsnitt helt och hållet. Så att det här blir ett väldigt lätt jobb för mig. Hoppas jag i alla fall. Så att vi inte säger för mycket dumheter, då får vi klippa. Så att det blir nog trevligt. Så att jag börjar med mitt första ämne här nu. Så att vi vet hur lågt vi kan gå. Nu är alla förskräckta här nu. Ska vi se vad som händer. Jag har en fundering som jag alltid har funderat på. Det var det här. Har ni sett Family Jewels? Ja. Delar av den. Kommer ni ihåg avsnittet där han med ledsam min måste elda upp sin fotobok med polaroidbilder? Ja, då har jag lagt ner, för det var någon av de sista avsnitten. Ja. Då hade jag läst något. Ja, ni har inte sett. Men jag har läst om det, så jag vet att det hände. Ja. Och det jag lämnades kvar där, det var det jag undrade. Var det den äkta boken han eldade upp? Han är ju samlare. Det sitter fortfarande och funderar, är det den äkta boken? Och sen, varför samlar man på polaroidbilder på sina 4000 någonting ligg? Vad ska man göra med? Ska man titta på dem? Jag hugger den direkt utav dig, Marco. Aha. Jag gör det. Har du en sån bok? Nej, det har jag inte. Okej, vilken tur då. Annars hade jag fått annan bild. Och hade jag haft den, då hade jag fått elda upp den för länge sedan. Det är så illa, Bert. Aj. Men grejen är så här, om vi pratar om 70-talet, då man hade inte så mycket sätt att dokumentera sina erövringar på något vis, utan man kunde skryta om dem och då är det ingen som tror på en i alla fall. Eller så får man dokumentera dem. Och jag skulle varmt vilja rekommendera en bok eller 2 böcker som Hans Hartwig har skrivit. Det är de här memoarerna där han beskriver de här polaroidböckerna. Okej. Du tänker på tegelstenarna? Ja. De där. Hans Hartwig var väl också känd för att lägra en hel del brudar. Fast han dokumenterade inte i polaroid, utan han dokumenterade dem i text, så att han och hans fru har fått den går jag inte in på. Men om vi är nu på Gene Simmons, och då tänker vi som så här: hur många polaroidbilder får det plats i ett album? Det är första frågan. Nästa fråga är: hur många konserter har Gene Simmons gjort ungefär? Och min gissning är runt 4000. Mer eller mindre? Ish. Ja. Och det betyder att det borde alltså vara ungefär 200 polaroidbilder i ett sånt här album. Det betyder att det är 20 album. Ett vet vi om är borttappat. Det betyder att det är 19 kvar. Och då går min fråga tillbaka till dig, Marco. Hur många album eldade han upp? Nu är jag imponerad att du var så insatt i de här albumen faktiskt. Men jag har inte kommit med min instick på det här. Men om jag säger så här, han eldade upp en. Ja, då är det 18 kvar. Ja. Så det är en fuskis det där. Han gjorde en så här... Han behöll de bästa kanske. Men då vet hans fru om att de andra 18 finns kvar då?
Det kan jag Nej, svara en på. var borta, 17 stycken kvar i sådana fall. En eldat, en försvann. Jag kan svara på det där. Vem som tog den, eller vadå? Nej, jag frågade Gene Simmons för typ 15 år sedan om han hade visat de här albumen för alla hans flickvänner. Typ Cher och Shannon och allting. Det var det första han gjorde, sa han. Varför? Ja, jag vet inte. Men han är ju en omtänksam. Alla tjejer gillar ju att han är så omtänksam. Och Ja, men det är ju så allt det här. avtändning. Har inte, alltså en gång hittade jag en flickväns dagbok där hon beskrev vad hon gjorde med en annan kille. Alltså jag kräktes ju nästan när jag läste det. Det är ju bland det värsta jag har läst. Så jag fattar inte vad han hade för idé med det där. Det är ju, det har ju helt motsatt effekt. Ja, grejen är också, han berättade nämligen att de poserar på ett visst sätt på fotorna. Jaha, det visste inte jag. Hur poserar de då? Nu är jag nyfiken. Ja, det kan inte jag ta upp här, för då kommer den här avsnittet bli helt bannat. Nej, det blir inte bannat. De står med fötterna i golvet, händerna framför sig, alltså som ett U, utan underkläder. Så sticker de in huvudet mellan benen. Och så fotar han bakifrån liksom. Ja. Jesus. Jag tyckte den där delen av Gene är ju någonting som inte åldrats så väl i dagens samhälle. Han känns ju som att han var... Det där ska han inte ha skrutit vitt och brett om. Och till och med Paul Stanley läste på det här. Till exempel i den där klassiska intervjun från 1994. När Paul Stanley liksom sågar Gene framför kameran. Tycker jag är så skönt. Och det är helt rätt av Paul Stanley. Måste han alltid ta upp det där? Alltså någon gång blir det ju äckligt och gubbigt. Ja. Roger, har du källa på det här? Gene Simmons. Han har ju pratat med Gene Simmons. Hängde du inte med här? Jo. Men just den här beskrivningen, den här U-historien. Jag frågade honom, hur har du fotograferat? Har du bara fotat dem rakt av? Nej, då berättade han hur de stod. Okej. Jag känner att ibland så ställer man frågor som man kanske inte vill ha svar på. Jag tror att jag precis ställde en sån fråga. Men Roger, hur kom du på att du skulle fråga Gene de här frågorna? Nej, men det var den här gången, kommer du ihåg när de hade den här båtsizingen, när jag trollade för Gene, när Family Jewel filmade mig? Ja, just det. Den har vi ju med en liten snutt i podden. Ja, precis. Jag gick ju en bit med honom. Och då började jag prata med honom, för jag hade skickat ett brev till honom någon gång och frågat om det där också. Jag sa det, jag har skickat brev om det, du har aldrig svarat på det brevet liksom. Då berättar han ju det här liksom. Jag kan ju inte äta mask på att det är sant det där med bilderna, men det var hans beskrivning av bilderna. Hur många sekunder tog det för honom att beskriva allt det här? Du kan ju inte ha fått en kvart. Nej, vi gick ju bredvid varann. Ja, hur länge gick ni bredvid? Det kan det ha varit 2-3 minuter. Ja. Då hinner man berätta det, Bernt. Ja. Ja, det var första ämnet det där. Då har vi fått reda på att det finns massvis med böcker kvar som vi inte vet om de är uppeldade eller inte. Och vi vet hur bilderna såg ut. Men hur många kvinnor har han haft då? Är det 4,5, 4,8 eller vad är det någonstans där? Det är 4,000 drygt, vet jag i alla fall någonting. Jo, men om du tänker efter att han träffade Shannon 84, då måste han ha varit otrogen varje dag om det ska vara 4,000 brudar alltså. Ja, men han hade ju mycket i början, du vet, då är det ingen problem att få fart på grejerna fort igen. Det är inga problem. Man känner bara lukten och så är det igång igen. Men du vet, sen när han blir äldre, då är det svårare. Då hänger det inte med överhuvudtaget på det där. Ja, som vi snackade om det. Kommer ni ihåg att det läckte ju ut någon sexfilm med honom här för några år sedan? Det var ju hon som långsamma, försökte. Ja. Var det den här med t-shirt, ja. Ja, så hade han strumpor på sig. Och strumpor på. Aj. Man ska alltid ta av sig strumpor innan man gör sånt där. För aldrig ha strumpor. Så osexigt. Men det var ju så uppriggat alltihop. Nej. Och det gick ju inte så bra. Jag vet inte hur det var. Men de gjorde väl upp i godo sen på något. Eller sånt här kom överens. Alltså, vems var filmen? Vem la ut filmen? Vem fick det var ju någon som gick runt där i hotellrummet och filmade.
hon Det är det som är lite läskigt också. Nej, hon hon var ju skulle 3 inte, stycken där. hon skulle intervjua. Och sen vart det någonting annat av det. Och hon var med flit väldigt flörtig. Och alltihopa. Så att han försöker ju kyssa henne hela tiden. Hon brände ju bara bort Not huvudet hela tiden. Och det är ju efter den som det händer det här Shannon, de är på en tv-kanal. Ja, just det. Och han ska be om ursäkt och hon går därifrån och han känner sig så dum. Ja, det ska du göra, för har du en så kan du inte hålla på och prassla med flera. Det är inga frimärken du samlar på. Så att det där fick men för han var det lite så. Det är ju jättesunkigt och väldigt osexigt, alla de här sammanträffanden han har med andra kvinnor. Det finns ju några klipp från den här, de hade ju planerat att göra en Exposed 2 när de filmar på Hard in the Shade-turnén där 90. Och då finns det några klipp där det kom in någon lös är det då han står och klämmer? Bitch. Nej, men då kommer ju, och han drar ju bara ner tröjan och suger på tuttarna och sen ibland går han iväg med dem. Alltså det är ju så osexigt och så cringe-worthy så att det är liksom men det är ju inte att han har haft fina samtal och byggt upp det här, utan han tar ju första bästa som vill och så kör han 5 minuter och så är det klart. Ja, men nu ska jag säga löpande bandet. Han har fina samtal, för samtidigt så finns det en till sida som man kan höra ut andra fans som känner Gene och sånt här som berättar en helt annan sida. Och i samband med den här grejen, när det kom den här videogrejen, eller vart det någon annan grej, han var trakasserad för någonting att han hade gjort. Ja. Rabalder och alltihopa med MeToo-rörelsen där. Ja. Och då gick ju massvis med kvinnor i försvar för honom. Till och med Cher gick i försvar och sa att han är en av de mest ödmjukaste och bästa män som han någonsin har haft. Det kanske inte säger så mycket om hennes före detta män heller, men... Nej. Så att, men många av de här, det är ju någon som vill ligga med en kändis och så ligger han med henne på 5 minuter snabbt där i. Och det är ju inte liksom ett fint hotell eller någonting, utan det är ju in i något rum där innan de ska gå ut och spela på konserten eller efter, och så river han av den och så, ett till. Hur gör han med oss män som vill bli kompis med honom backstage då? Ja. Det vill du inte veta. Nej, om jag ska försvara Gene så tycker jag de gånger jag har träffat så är han är väldigt god och trevlig tycker jag. Ja, men det är han ju. Han är ju god och trevlig och får ju, han och Eric Carvel, de som har fått mest beröm av fans genom tiderna. Alltså de två har ju varit bäst med fansen. Men sen gillar han att ligga. Och men då är han inte så nogräknad. Nej. Ja. Nej, det har han ju inte varit nogräknad. Det som jag tycker är lite jobbigt är när han ser det som en bravad och skryt att han lägger med en massa groupies. Jag menar, hur svårt är det när du spelar ett stort band? Det kan väl vem som helst göra. Eller gick det inte lite väl långt när han startade den här tidningen, Gene Simmons Tang? Ja, vilket det kändes ett tag där som man ville bli Hugh Hefner. Ja, och det var lite för mycket hybris tycker jag. Nej, har ni de numren? Nej. Jag tror, kom det 3 eller 4 nummer och sånt där? Ja, det var något sånt. Ja, så jag har dem 3 i alla fall har jag. Men den där snuskiga sidan, jag kan ju berätta då, jag vet inte om jag berättade det här någon gång förut, men 88 så hade jag en tjej med mig på Sheraton. Och jag skulle ta en bild av henne när hon sitter i hans knä. Och det slutar med att han sitter i hennes knä istället. Helt nedtryckt, och då drar han ut hennes tröja också och kollar på pattarna. Men jag bara, jävla idiot. Jag brydde mig inte så jävla mycket. Han kanske hade tappat någonting där. Ja. Men han har tappat en peng så letar han ju definitivt efter Roger, 1988 så träffade Gene Simmons och inte tyckte om hans sätt att behandla din flickvän. Jag brydde mig inte så mycket. Ja, men vänta. Sen skrev du till Gene och han svarade inte. Ja. Och sen, betydligt senare så berättade du att du gick ett par minuter med honom där han berättade om sina fotalbum. Kom han ihåg att du det året var... Nej. Är du säker? Ja. Han var rädd för Jag frågade ju inte.
Han var rädd för Roger och svarade direkt. Så det är däremot så vet jag ju då 88 på Sheraton, han satt ju och jävlades med Erik Carr hela tiden. För Erik Carr och jag satt ju baren fram till 3:30 på morgonen på Sheraton. Sen ville personalen gå hem så de kastade ut oss. Så jag drog upp på hotellrum och han på sitt. Men Gene satt ju där också. Varenda tjej som gick förbi sa han att Erik Carr är skitensam och vill ha någon i natt. Varenda brud. Ja, men det är ju snällt. Det är ju fin service. Ja, men Erik var ju skitförbannad till slut. Det var kul de första 3 brudarna, sen tröttnade han. Fast Erik Carr är ju känd för att göra dumheter. Han har ju skämtat det här klassiska som Gene Simmons säger att han kastar in när Gene Simmons har toasex. Ja, och så kastar han in någonting och så går vattnet, det går brandvarnor och hällt och allt vad han berättar. Fire och så kommer de ut med byxorna nere där och sånt här. Och så det är som Daniel säger att det är inte bra med sådana lokaler i backstageområdet. Man kan hamna lite var som helst. Så tänk på det. Nu byter vi ämne. Det var Gene Simmons snuskiga sida. Ja, men jag hade tänkt att fortsätta med hans böcker där också. Den här Ladies in Waiting eller vad den heter. Ja, det var någon bok han skrev om prostitutionens historia som var så jävla dålig. Det är det sämsta jag köpt någonsin. Jag undrar lite grann, jag tror jag sagt det tidigare, men jag undrar hur många av de där böckerna han skrev själv. När man känner någon som är uppe i smöret och är känd så hör ju folk av sig till en och liksom, nu har jag skrivit en bok, vill du sätta ditt namn på den? Det känns lite som en sån bok det där. Så att, det är ju ganska många Kiss-böcker som har blivit så. Jo, de märker väl, om vi stämmer dig, eller om inte vi får vara med på det här så stämmer vi dig och så får du inte ge ut den. Så blir det liksom en bok. Nej, det tror jag är kutym. Alltså att man gör så. När kom den där boken Ladies in Waiting ut då? Oj! Och det är inte så jättelänge sedan. Det kan vara 10 år sedan. Det var, jag tror att det var boken efter hans första bok. Den som kom i massvis med olika upplagor. Och... Ja, den där Kiss and Makeup eller vad den hette. Den första. Sen kom den här... Så jag tror att den här kommer mellan de 2 första böckerna som handlar om honom, så var det den här faktaboken. Sen har det kommit massor med böcker efter också. Han släppte den där 27 också, eller vad den hette. Ja. Den var ju också en sån där som känns som att någon annan har skrivit. Och sen har du den här Moneybag, den här pengaboken också. Ja. Me, Myself and... Ja, det är något sånt där... Nej. Jag har inte läst någon av de där... Har du inte läst hans biografi ens en gång? Jo, den har jag läst. Men vad tyckte ni om den då? Om man kollar på de här 4 biografierna från Ace, Peter och Paul och Gene, så den som jag kommer ihåg som jag tyckte var roligast att läsa, jag tror det var Peter Criss. Den tyckte jag var rätt kul. Var den kul? Ja, den tycker jag var rätt kul. Den gillar jag bäst. Och sen Paul Stanley. Ace, han fick väl samla in historia eftersom man kommer ihåg så lite. Så det låg ju den lite i fatet, men den var rätt okej också. Och Gene känner att ranka längst ner. Ja, jag tyckte Gene var rätt så bra. Ace och Gene var bra. Peter tyckte jag var lite... Han var så gnällig. Ja, men det är ju han. Den kändes ju som att han var med på den. Det var lite överdos utav gnäll tyckte jag. Så att jag har läst... Det är ungefär som när du ska bedöma en skiva då, Bernt. Nej, jag menar Marco. Jag ska... Okej, jävlar, jag ska aldrig bedöma skivor här. Det här är ungefär som någon kommer att säga, vem är Björn och vem är Benny? Då vet du det. Vem är Marco och vem är Bernt? Här är Marco. Är du säker på det? Ja, det är helt 100. Och han är inte gnällig, han är bara ärlig. Det är det som är skönt. Det känns ju som Peter i den boken. Det är ju han är ju sådär. Ja. Men hans bok skulle egentligen ha kommit ut för massor med år sedan. Ja, han har ju alltid pratat om det. Ja, men det fanns ju till och med en reportage när han står med en typ mocka på den där boken. Ja, han började ju prata om den då, men det har ju inte hänt någonting. Nej. Nu är det väl Bruce Kulick som pratar om att han faktiskt ska ge ut en bok. Han ska ge ut en bok. Alla ska ge böcker nu. Paul Stanley ska också ge en bok efter Kiss. Den andra Paul Stanley-boken var inte mycket att hänga i julgranen. Nej. Bilderna.
Ja, bilderna var... Men bilderna var bra, det är sant. Fast jag hade lite svårt för hans första. Jag hade lite svårt för hans första bok, för att han var så det var intressant, för han gick ju in på vilka stora konflikter han hade med Gene, och det var inte så tydligt innan den boken kom ut. Att, till exempel 1994 pratade de inte med varandra till exempel. Och det var ju då den här intervjun ploppade upp, när han sågade Gene framför kameran och tyckte han bara var dryg när han pratade om sina brudar. Det visste inte jag någonting om, att det var så illa. Så det men är han inte själv dryg då? Ja, han är fruktansvärt dryg själv på också. Ja. Jo, han har ju stora problem. Ja, så att det kan stämma det där med 94, för den intervju du pratar om spelades in 12 december 93 i Pleasure Island. Jaha, det var då, ja. Ja, de körde någon minikonsert där. Som skulle sändas på nyår eller någonting. Jaha, det var den där med Making Love och... Ja, precis. Rock'n'Roll All Night. Ja, var det inte MTV som gjorde den intervjun? Nej, jag tror det var Dick Clark eller någon sån här. Okay. Ja, det kan ha varit någon sån. Ja, det var den som var på nyår i alla fall. Det var lite tradition för Kiss att köra Dick Clark nyår. Ja, men det var den är inspelad 7 december tror jag var. Nej, 12 december. Och det var ju efter eller innan det gigget som de hade när intervjun när Gene var förbannad. Ja. Oh, så det kan ju stämma då 94 att det var... Ja, 94, de pratade inte med varandra. Nej. Det enda de kom... Jag tyckte det fanns en del sådana, och sen gick han ju verkligen in i sina egna problem. Han var ju ganska öppen med sin problematik. Han kunde spela på Madison Square Garden och sen gick han hem och satt på hemma och var helt solo ändå. Ja, men det var ju på 80-talet han hade de där problemen, tidigt 80-tal. Nej, jag tror han har haft det från the get-go, att han hade problem. Löste det sig inte med psykologen som nästan tog alla psykologen pengar? Tog alla deras pengar och blåste det var en jävla dålig psykolog i sådana fall som kostade så mycket. Han började ju som psykolog och sen blev han ju typ manager för dem. Ja, precis. Han heter Hilson eller vad det var. Är det Metallica håller på att gå in i nästan här Some Kind of Monster? Den här så jävligt bra, den filmen. Den här psykologen de tar in som försöker, och sen när de helt plötsligt vaknar till liv där och insäger så här brutalt så här: du är inte en del av bandet. Ja, men pratar vi Some Kind of Monster så är ju den lite tudra. Det är ju han som egentligen räddar dem. Han är ju grymt bra länge, men sen när de har liksom löst det, då vill han ju hänga kvar och då blir ju problem. Och då tror han tror ju att han är bandmedlemmen där. Det är ju det som är problemet. Och han är ju inte det. Han vill ju fortsätta. Och det är väl Lars som säger det rätt ut i ansiktet till honom. Du är inte en del av bandet. Det är vi som betalar det. Den filmen är ju den bästa musikdokumentären jag har sett, tror jag. Ja, det var ju bara synd att det kom ett så dåligt album sen. Ja, det var ju deras sämsta skiva, men... Har vi en liten ordningsfråga här? Vad har du för ordning då? Ja, det här avsnittet handlar om Gene Simmons, och det här känns lite grann som i kommunfullmäktige när folk som drar iväg någonstans. Ja, men det är den här Daniel uppe i Umeå, han drar alltid iväg. Ja, jag tror vi alla är väldigt bra på det här. Men så länge vi håller oss till bandet så ska inte jag sitta här och... Nej, men vi pratar... Var du klar med din grej där om Gene nu då? Det var bok. Ja, jag tror det. Eller Bernt, har du läst första biografin? Jag har läst den där jättedåligt. Jag har läst Ace och den tycker jag är... Ja. Jag tyckte Genes bok, första delen var väldigt bra. Hans uppväxt. Att han hade polio och massa grejer som barn. Ja. Och sen går det jättefort. Ja, sen är det inte mycket att hänga i julgran. Vill du ha en bok som är likadan så är Lemmus jätteintressant. White Noise, vad heter den? White Line Fever. Ända fram tills gamla bandet upplöses. Det första bandet han hade upplöses då efter... Vad heter skivan som kom? Nu ska vi se, Ace of Spades. Vad kom efter Ace of Spades? Iron Fist. Den skivan upplöstes bandet sen efter det. Och då är boken skit. Då går det så fort. Det är som racerfart alla kapitel. Han var med. Då är boken slut. Innan dess så är boken jättebra. Och han har lagt vi har ju alla läst jättemånga musikbiografier, antar jag. Men den som riktigt knockade mig, det var ju när den kom, den här The Dirt med Motley Crue. Den var ju ganska tidigt 2005 kanske. Den öppnar ju den här medvetenheten till att man kunde få liksom ett backstage
pass nästan och få höra de här spännande historierna. Den tyckte jag var grymt cool. Sen är det mycket som är sant, det vet man ju aldrig. Och efter den är det ju egentligen kopior många av de här böckerna. Ska jag säga. Ja. Men när du ändå är inne på film, då kan vi dra upp den här filmen med Bogart. Neil Bogart, nej. Den har inte jag sett faktiskt. Den? Vi väntar fortfarande på att få se Gold här i Sverige. Ja, men den finns ju här och där. Den har haft release för länge sedan, Bernt. Och Netflix. Ja. Nej, men den har inte gått. Nej, det är inte det jag pratar om på bio. Alltså den har inte visats på bio. Den kommer aldrig komma på bio, Bernt. Den är så dålig så den kommer inte på bio. Ja, men då blir det svårt att prata om hur Paul och Gene är i den. Hur de men det var väl mer en hyllning från en son till en far, för att det är väl sonen som är regissör där och gör ett ganska fint porträtt av sin far och hur betydelsefull han var. Lite sen är Kiss lite mer på en katt. Ja, det blir väl lätt så. Ja. Hylla pappa lite väl mycket. Ja. Och sånt här. Jag förstår inte varför det har varit problem att få loss sminkningarna där riktigt. Det hajar inte jag riktigt. Jag kan återkomma till den filmen efter att jag har sett den. Det är pengar. Tror du att det är pengar? Ja, det... Eller vi säger så här, kan det vara en teori som jag tänkte. Om de hade haft sminkningarna och tillåtelse, då hade ju helt plötsligt Kiss haft mer att säga till om. Ja, då blir det en annan typ av film. Ja. Men mindre Donna Summer, mer Kiss. Ja. Men det finns ju väldigt många Casablanca-akter. I alla fall jag runt åren 76, 77, 78. Alltså så länge som Casablanca var ett riktigt skivbolag innan alla kommer liksom och slet åt artister och även skivkontrakt och sånt där. Jag köpte ju skivor som det stod Casablanca på. Jag hade ingen aning om vad det var, men jag köpte dem. Och det kunde vara i princip vad som helst. Men ska vi kategorisera ner dem så var det antingen funk, disco eller någon Kiss-kopia. Det var liksom det som... Ja, men det fanns inte många disco. Det var väl bara Angel som var Kiss-kopian i sådana fall. Finns fler. Finns det fler? Jaha, okay. Ja, jag kan vi kan göra ett avsnitt om men en fråga där, när du ändå köpte allt på Casablanca, startade du fanclub till varenda jävel också? Nej. För du startade ju Village Peoples fanclub. Men de låg inte på Casablanca Sverige, de låg på Arrival Records. Får jag fråga dig, Bernt, låg Rick James på Casablanca? Spontant, där kommer jag få smisk för nej. Jag får att han låg på RCA. Okej, du tänker på basen. Precis, han hade ju Jeans yxbas på ett skivomslag. Han kanske hade Jeans som förebild när det gäller kvinnor. Så kan det vara. Ja, så kan det vara. Pojkar, jag skulle vilja gå tillbaka till 70-talet. Ja. Vi är väl där, tror jag. Ja, lite längre tillbaka än så. Okej. När jag drog igång Kiss Fan Service 76 och 77 så försökte jag ta rätt på var någonstans de bodde och på vilket sätt de bodde. Och när det gällde Simmons så stod det att han bodde på en takvåning på Manhattan. Och det där på den tiden, det där med takvåning, vad fan var det för någonting? Ja, det var ju alltså i Sverige hade det varit en ombyggd vindsvåning som hade kostat snusk och 50. Men vi i Sverige förstod inte vad Penthouse var på den här tiden. Jag menar att det kanske var en tidning som inte ska beröra just nu. Men det var sådana som låg i skogsdunga blöta. Ja, just det. Det gjorde de på den till konstigt. Ja. Det är ett väldigt speciellt ämne som är väldigt off-topic. Men jag kan hålla med dig om att det fanns alltid porrtidningar i skogen. Ja, man hittade svamp, samtidigt kunde man hitta Piff och Puff. Och Piff och Puff och Raff och allt det konstigt. Det där. Vad gjorde de ute i skogen? Men, för inte så länge sedan, och nu hade jag förstås velat visa de här, men jag tror att eftersom Marco är en väldigt magisk och fantastisk trollerikonstnär så tror jag att han visar de här bilderna som jag nu alldeles strax kommer att prata om. Eller så har han visat dem redan. Marco är en fantastisk... Nej, jag såg att det här skulle vara ingen klippning alls. Ja. Men jag vet vilka bilder det är där han står ute på balkongen. Förklara dem här nu istället då. Ja.
Och då var det ju som så här, då tänkte jag det, att den här takvåningen, att antingen att det var någon slags balkong som var inglasad eller någonting sånt, eller åtminstone att det fanns någon form av säkerhets... vad ska jag kalla det för? När man går ut, att åtminstone att det finns inte någon risk att du skulle kunna trilla ut ifrån den här takvåningen. Men nu, för bara någon vecka sedan, så ser jag ju bilder. Det finns dels en bild på Gene och hans mamma. Det finns en bild när Gene står ute på den här takvåningen. Och det är ju bara ett sånt här jävla räcke som man har utomhus, alltså runt parker eller någonting sånt. Ja, det gick till midjan på honom också. Ja, precis. Och då undrar jag, vad fan är det för säkerhetsanordningar? Nu är det så att det där är USA, så länge du har försäkring så ordnar det sig. Ja. Din fråga är varför de har räcken som är låga i USA. Men bodde inte han väldigt länge hemma hos sin mamma? Men enligt de biografier som jag faktiskt skrev av från engelska till svenska, så bodde han på en takvåning. Och där finns det också en liten historia som någon av, jag tror att det var Ace Frehley som berättade, att Gene hade en liten garderob, eller åtminstone något litet jävla krypin, där han gick in och spelade in sina demos, för att han skulle spela in en demo per dag, har jag plockat upp någonstans. Jag vet inte, antingen så är det Roger som har smält i mig det. För Roger har nog sagt det. Nej, jag har aldrig sagt att han ska göra en om dagen. Ja, jag känner igen det där. Den där garderoben finns, den vet jag om också. Men innan du går vidare, han bodde ju i en takvåning på Manhattan ihop med Cher. Ja, är det nu vi ska reda ut hans... Och det här då är det 78 någon gång? Där, ja, för de här bilderna som Bernt pratar om är ju från, vad var det, 27 juli 80 och sånt där. Ja, det var det jag började misstänka, att han har bott hemma hos sin mamma väldigt länge. Det var först när kulorna kom vid Destroyer han har skaffat någonting. Så du menar att, Marco, då menar du att han gick raka spåret från pojkrummet, det där svettiga, som... Han var ungefär som Lasse Åberg, du vet. Mamma kan komma dit och räkna tårna. Oj då, vems tår är det här nu då? Och då var det Chers tår som stack upp så här istället. Så att det vet vi ju inte. Men han har ju själv sagt att han är ju väldigt mammakär. Han har alltid dyrkat sin mamma och haft mamma som stor idol. För att hon har ju kämpat och hon drog ju iväg till USA med honom alltihopa och sånt här. Och så att det har ju varit den stora förebilden för honom, det är mamma. Och det tog ju väldigt hårt när bortgången kom där. Och jag vet att en vän till oss, Johan Flygare, han drabbades utav det. Har jag för mig att det var det som var orsaken när han skulle köpte Volten. Ja. Och det var i Los Angeles och han fick reda på att det kommer ingen Gene för att hans mamma har gått bort. Men han fick ju så fin kompensation sen istället. Och de träffades på något hotell och där sitter de, vad sa han, de fikade 2-3 timmar, satt och fikade ett helt gäng där och pratade. Och jag tror själv att det var nog en bättre upplevelse än vår. Jag håller nog med. Det hade jag tagit för att det där kände jag igen den gången när jag var på Mariatorget. Och Gene hade släppt den här superplattan Asshole. När jag var på fel hotell. Ja, du var på fel hotell, men jag var på rätt hotell. Och då sitter vi ju där och myspyser och det kommer massvis med fans i hans rum. Och han trivs där, han går runt där och tycker det är roligt. Och han är väldigt så här, bjuder på sig själv och allt det här och skojar. Och otroligt trevlig. Så att det är lite annorlunda på det sättet. Backar vi tillbaka till 1980. Ja. För vi är alla överens om att det där med säkerhetsanordningar och sånt där i New York, det var inte så, det är inte så viktigt. Men sen så någonstans där så kommer en garderob och tar mig. Och sen när jag är ute ur garderoben, då bor han inte kvar i den här takvåningen, utan då har han bott i Los Angeles i något spektakulärt hus i många, många år. Men du hamnar väl inte i garderoben 80? Du träffade ju Vinny 83 i Uleåborg. Ja. Men jag sa att jag har inte brytt mig så himla mycket om var han bodde någonstans. Okay. Jag bara konstaterade att han gick från takvåningen som hade det här lilla räcket som man kunde trilla ut.
ifrån och slå ihjäl sig. Till första gången som jag bryr mig. Och det är liksom när vi får se hans lyxhem och hans samlingar och hela det. I Los Angeles, det här Ja, stora. precis. Där han har det här fontänrummet och med massvis. Och så är det lite häftigt, man får se Kiss i Sverige-boken. Och Family US. Och så ser man tidningsstället så står det massvis med Destroyer där. Det är lite, då värmer i hjärtat att det finns. Han har lite bra saker i sin samling också. Så att det känns gött för dig också. Ja, det känns gött. För i alla fall, för när man tänker på takvåningar och sånt här, då vill jag ju kanske dra paralleller med Andreas Karlsson som är i den här Kiss-kretsen, fast kanske inte lika mycket Gene Simmons utan mer Paul Stanley. Men hans takvåning i Stockholm, den har man ju sett på bild. Och då är det ordning och reda och det är inbyggt och det går inte att trilla ut och sånt där. Så att, nej, men ifall någon vet mer om vad det finns för byggnadsregler för takvåningar i New York på 80-talet så är jag idel öra. Ni är välkomna på podden. Har du verkligen funderat på det där? Väl? Ja. Herregud, du har suttit för länge i kommunpolitiken där. Nej, jag har suttit i min lägenhet dit jag har blivit evakuerad. Jag kan få haft lite för mycket tid on my mind. Jaha, okej. Okay. Det låter så. Men Marco, du svarar ju inte alltid när jag ringer. Så då måste nej, det går inte. Jag jobbar också. Ja, så att jag måste ju hitta på egna saker och filosofera över. Ja, vart ska vi flyga nu då? Från takvåningar till... Ja, då är det min tur då. Nej, men jag är ju mer intresserad av musiken kanske. Och då tänker jag skulle vilja höra era upplevelser av när han var här senast 2018 och vilka förväntningar och förhoppningar ni har på konserten nu som är om inte så länge. Hur länge är det kvar? Är det 2 veckor knappt? När det här släpps, när vi spelar in det så är det drygt en vecka. Ja, på måndag är det en vecka kvar. Ja. Men när det här släpps så är det bara direkt några dagar. Då har vi laddat klart med Gene Simmons. Ja. Överladdade. Så då skulle jag vilja höra lite grann hur ni upplevde, för det var ju hans första soloturné 2018 som han någonsin hade gjort. Han har ju aldrig varit ute på någon. Paul Stanley hade gjort en 89 där, men Gene hade ju aldrig varit ute. Vad tyckte ni när ni såg den där konserten och vad hoppas ni på den här nästa? Jag kan ju börja med att när jag såg den där 2018 blev jag helt knockad av den konserten. Jag tyckte den var jättebra. Det finns ju några negativa, det här att han tog upp folk på scen var väl sådär, men det var kul för de som fick gå upp förstås. Men jag tyckte han hade ett roligt urval av låtar, blandad kompott från hela karriären, några från soloskivan. Man fick höra Fits Like a Glove det var första gången jag fick höra den live. Och så hade han precis lagom med Kiss-klassiker i sin setlist. Jag tycker det var grymt bra och jag tyckte publiken fungerade väldigt bra när jag var såg dem på Gröna Lund, att alla var på G. Och mina förhoppningar inför den här är ju att han lägger bort några av de här som han har spelat på några ströspelningar i USA som Ace of Spades har inget intresse av att höra, eller han körde någon Led Zeppelin-låt också, den hoppas jag han lägger bort, utan mer in med Gene-låtar från Kiss-karriären och kanske hållas lite kort vad gäller låtar från Asshole och soloskivan som inte är 2 av mina favoriter, men han bör ju ha med kanske Radioactive igen och kanske en låt från Asshole. Det vore ju kul. Almost Human. Ja, den funkar ju alltid. Den kan jag ta. Men om vi börjar med Marco då, vad var din upplevelse av den första konserten och vad har du för förhoppningar och förväntningar? Den var jättebra, för jag var ju på Volten dagen innan med Niklas där och den var otroligt fin den också. Sen kan man väl tycka för den penningen man har betalt så fick man väl inte så mycket. Föreställningen var okej. Ja, för ett kassaskåp, ja, jag vet inte. Det tilltalar inte mig, men det här själva framträdandet han gjorde och pratet han gjorde där inne på Volten, den tyckte jag var otroligt trevligt och mysigt. Så dagen innan så hade det redan börjat starta upp den här uppvärmningen och man var laddad och man träffade Kissvänner och alltihopa. Och sen därefter så, dagen efter när det var konserten så var det ju otrolig uppladdning.
Då var jag lite lagom snusig också, vet jag. För jag satt där och vi drack öl och det gick för jävla mycket öl där. Men det var jättetrevligt. Jag var precis lagom. Det var inte för mycket eller något sånt där. Det var precis lagom. Så att, otroligt bra konsert. Och jag tyckte det var en bra blandning. Sen var det lite för mycket med den här pojken som kom upp och spelade trummor. Vem var det egentligen? Vincent, ja. Han gjorde ju ett bra jobb, men jag vet det tog ju tid från det ordinarie sättet, men de var ju på spelhumör allihop och tyckte att det var så jävla roligt. Och det märktes ju på Gene också att han var alldeles till sig utav publiken, för det var ju en enorm publik han hade framför sig också. 6 000 var det där. Ja, som var där och kollade på honom och var med från första noterna. Setlisten, bra låtar, roliga val, de här udda. För publiken var igång på de udda låtarna också, ville ha dem och var glada över de udda låtarna. Och Fits Like a Glove, och så kommer det här mellanpartiet som vi alla väntade på så innerligt, att säga det där. Through Butter som det kommer där, men vad säger vi inte. Men det var så härligt att höra publiken bara skrika ut det där. Ja. Och den här lyckan. Så att jag tyckte det var en fruktansvärt bra konsert och en trevlig stämning på alla fansen som var där också. Mm. Ja. Får jag hoppa in nu? Ja. Daniel har ju snott min topic nu. Jag hade sorry. Jag också. Nej, det gör inget. Vi kan bygga ihop, för jag har en som hänger ihop med det här. Ja, det är bara det är ett samtal, bygg på. Ja. För grejen är så här, jag har kört lite analyser på vilka låtar de har kört innan Europa nu. Och det är inte det är ju egentligen en Kiss show light, och det har ju varit väldigt mycket rabalder om det här på sociala medier, om man säger så. Men igår såg jag att det sista Sweden Rock Magazine så säger Gene att de ska köra hälften av sättet med gamla eller låtar som de aldrig har spelat live någon gång, och halva sättet med låtar de spelar. Och jag vet inte vilka låtar han syftar på, men han har ju snackat förut och så kommer det ändå och sen så blir det blaj. Nej, nu talar Gene Simmons sanning här. Jag tror på honom. Men den stora skillnaden, vad jag tror, mellan 2018 och 2024 är att 2018 så hade han ett band som var Kiss-fan. De kunde spela vilken jävla låt som någon önskade. Jag tror att de här killarna idag inte har den katalogen, så de kan inte bara dra någonting. Det, för det är ett annat. Nej, men har ni koll på vilka som är med? Den enda jag kommer ihåg som jag sett, det är ju den gitarristen jag sett. Han spelar ju mycket med Sebastian Bach, har jag sett. Ja. Men de andra vet inte vilka det är. Nej, men som jag kan ju ta det exemplet när du fick igång dem att spela Unholy på Gröna Lund. Det var jag och några till som bara skrika Unholy. Han stoppade ju bara, what? Unholy. Så började de, och bandet var ju på direkt. Ja. Och körde, det lät ju skitbra liksom. Jag tror inte det här bandet idag har den kapaciteten. Nej. Det är min analys, jag kan ha helt fel. Han repar ju för fullt nu. Ja, fast gör han verkligen det? Så självklart, vad ska han annars göra? Han är hemma och repar, åker och tar en munk och sen åker han dit och repar hårt igen. Så kan det vara. Ja. Men analysen jag har gjort i varje fall att de var Kiss-fan, det bandet hade 2018 kontra det han har idag. De kan alla Kiss-låtar. Och så rekommenderade han dem till Ace och nu är de hos Ace istället. Ja, precis. De började väl hos Ace, det var så det var. Det var inte så. Nej. Hur var det? De började hos Gene och sen var det Ace. Så var det nog. Ja, det stämmer. Ja. Och det jag tyckte det var en sån bra deal där för Ace. Kom till Australien, sen kan du använda mitt band. Då får du ta alla pengar själv. Men sen var det ju så också att en har ju slutat där som var med. Han har ju gästat Accept. Eller? Han har gästat och nu är han väl med något annat band istället igen nu, för att han inte är med Accept för tillfället heller. Nej, är det Jason han heter eller någonting? Ja, någonting, för nu har ju Accept tagit in. Jag tror att han är polare med Carlén faktiskt. Jo, det är han. Han har träffat. Och den här andra, den gitarrist Accept har, det är ju den som har spelat med Cher på hennes soloturné, Whitesnake senast också. Det är också en sån här känd gitarrist. Jag kommer inte ihåg vad hon heter, men väldigt känd också. Men om man tittar ändå som de låtar de har spelat på USA-delen och Sydamerika, så är det ju liksom
det är 2 covers. Det är både Ace of Spades och Communication Breakdown. Ja, det går bort för mig. Plus att de la till House of Pain, Van Halen-låten på sista konserten 3 juli. Nej, Jo, och det som är mest sjukt är att han kör ju liksom typ Detroit Rock City, Love Gun, I was made for loving you. Och då kommer inte han sjunga de låtarna. Och det sitter vi och säger i hyllningen här. Tänk om han kör den där, så kör han den mitt i det. Det hade inte jag någon aning om att han körde den. Nej, men det tycker jag var så bra med den här konserten 2018. Den kändes som en Gene Simmons-konsert. Ja, det var ju man satt ju och funderade innan vilka låtar kan han köra, och då tänkte man ju på hans egna låtar och han plockar ju av dem. Ja, men det är ju det vitsen. Är du solo så ska du köra dina egna grejer. Han har ju låtar. För nu, Ace Frehley har fastnat där också. Han har fastnat. Ja. Jo, men det är ju bara att titta på Gene. Han har ju inte mainstream-publik nu han behöver tillfredsställa. Det är ju bara hardcore som är där. Vill han ha fakta på det så tittar han på Dalhall. Där var det. Det är bara hardcore som sitter där. Ingen annan. Jag kollade. Vad är det nu? Vadå? Vänta innan vi går vidare. Det är 1102 biljetter sålda. Jag kollade. Har du räknat prickarna nu igen? Ja. Hade de inte lagt till Nestor sen på slutet där? De borde väl dra en 400-500 till, tyckte jag. Jo, det har faktiskt ökat. Har det ökat tack vare Nestor? Ja, det tror jag. Ja, men de är lite inne nu. Och då är jag faktiskt mer inne på den här första akten istället då. Nej. Nestor öppnade ju för Kiss tidigare, kommer du ihåg det? Det var ju där på Tele2. Ja, men jag är trött på den där. Jag är trött på den där sagan redan. Ja, vi skulle ha spelat 89. Nej, det är ute. Inga sådana här sagor. Nej, fy fan. Nej, det är inte bra. Det var ju inte bra 89. Jo, det är bra. Hårdrocken var inte bra 89. Det blir inte bättre nu här. Jag vill släppa in Bernt här, för jag vill komma tillbaka igen. För jag har en annan analys här också som jag ska göra. Vad ska Bernt? Han ojade så gned sig. Ja. Nej, men för att då gotta sig nu här. Jag kommer att plocka upp både grejer som Daniel och Roger har pratat om. Och jag backar bakifrån så att det blir rätt ifrån från till slut. Det som man också har gjort i Dalhalla, det är ju att man har ju olika paket som man kan köpa, och där man dessutom rear ut biljetterna om man har rätt koder och sånt där. Så att jag har ju sett biljetter för 250 spänn och uppåt. Det är som förr i tid. Ja, som det är nu utan rabattkoder och sånt där, då kan du få en biljett för 500 spänn. Men man har varit och pillat, och jag råder er som är nyfikna på Dalhalla att gå in och titta på alla de här. Det finns VIP-biljetter och så finns det restaurang-VIP, och det finns allt möjligt man måste hitta på för att kanske få mera människor att vara spontana och gå dit. Och sen sa ju du, Bernt, att Fröken Snusk kunde ju dyka upp där också. Ja. Nej, det var jag. Var det du, Roger, som sa det? Ja, för det har jag på för- och nackdelar med Dalhalla, men vi tar det sen. Okay. Det är fullt möjligt att Fröken Snusk kan dyka upp eftersom hon har spelningar i närheten. Ja, och vad skulle hon göra där igen? Hon spelar i Rättvik klockan 1 på natten, och Lia Karlsson spelar klockan 8, så det är riktigt sån här epadunk i Rättvik den dagen. Vem är den första där då? Det är typ som Fröken Snusk, samma typ av musik. Epadunk. Fast hon är mer original än vad Fröken Snusk är. Daniel vet vad epadunk är. Ja, det får man ju höra ibland, fy fan. I alla fall. Och sen så ska vi titta på låtarna här nu. Jag tycker att du är väldigt modig, Roger, som gör en analys på 3 spelningar. Det tycker jag är modigt. Ja, men han är som du i politiken. Man gör analys efter ett möte. Bernt, nu går jag på fakta. Inte spekulation. Jo, det är fakta. Det här är det de har spelat, de här 3 spelningarna. Nu kommer Bernt med icke-fakta här. Det var gjort om vi pratar om de där coversarna. Jag tycker att det hade ju faktiskt varit skitcoolt om de hade kört Ace of Spades med Gene på sång. Som en hyllning till Lemmy. Men han sjunger ju inte låten. Nej. Och då faller den ju bort fullständigt. Enligt en tysk tidning och en tysk liten intervju. Jag trodde först att våra vänner på Sweden Rock hade varit på samma presskonferens, men det hade de inte.
Och låt mig då få citera följande. Vad hette tidningen? Der Spiegel? Nej, den heter Spiegel. Den heter Spiegel? Är det Spiegel? Nej, för fan, skärp er. Den heter Rockhard. Rockhard. Okej. Och Ich spritze. det gör man i andra filmer, ja. Låt Bernt få prata. Nu låter det som Ilsa-filmerna. Ja, håll det till ämnet Bernt, för gudskelov. Ilsa-filmerna kan vi ta i en annan podd. Fast inte våra poddar, utan det finns säkert en filmpodd som du och jag kan få bli gäst i, Roger. Så kan vi prata om Ilsa och hur klippta de är och vilka biografer de har gått på eller inte. Och herregud, öppna inte den dörren, Roger. Hur som helst i alla fall så säger Gene så här. The set will be much harder than when Kiss played. And I will play songs that have never been released before. Solo songs by me. Så att sug på den du, Roger. Ska han plocka fram den här Eskimo-sån då? Vänta nu. Om man syftar på det som de har spelat, den enda låt som han spelar från sina soloskivor är Weapons of Mass Destruction. Det räcker. Men det här är inte vad han har... Vad är det med dig, Daniel? Lugna ner det här. Det här är alltså inte vad han har spelat, utan vad de kommer att spela. Då får vi Firestarter. Ja. Och den får du inte i Liseberg, Daniel. Då ska håla. Vi fick Firestarter med fröken Snusk som står där och vickar på höfterna. Han kan få köra Asshole också, det gör inget. Ja, det bra, kan han köra. köra. Ganska bra refräng i den låten. Jag kan ta det. Jag glömde bort det. Han körde Lick It Up också, körde han. Nej, det är inte bra alltså. Men varför körde det inte hans... Nej, det är ju så långt ifrån. Han tycker inte om den låten. Han tycker inte om Men han kör väl I Was Made också, gjorde han inte det? Som han hatar mest av alla. Jo, men han kör ju Detroit Rock City. Han kör Love Gun kör han. Han kör Lick It Up. Och han kör I Was Made for Loving You. Plus Ace of Spades och Communication Breakdown. Det är alltså 6 låtar av 18 som inte han sjunger. Hör du, Roger? Nu blir min fråga så här. Nu är polisen här igen. Okay. Utifrån vad Gene Simmons sa i intervjun så går ju allt det här bort. Det här som du har rabblat nu. Det här är gamla synder. Ja, men det var det jag sa med Sweden Rock. Så sa han ju samma sak, att han skulle köra hälften av sättet var gamla låtar som inte var spelade eller vad det nu var. Och sen hälften skulle vara sånt som vi kände igen och hade hört typ. Det var så han sa. Ja, fast det var inte det han sa i den här tyska tidningen. Nej, han sa att det var från soloskivorna här. Eller? Nej, låtar vi aldrig har hört någonsin live. Och de vill ju inte höra live heller, tror jag. Och låtar vi aldrig har hört ens en gång. Nej. Då är det hans Volt som kommer fram. Eskimo-san, äntligen! Han säger ju så mycket, Gene har ju lärt oss genom åren. Utan förmodligen blir det ju, jag tror att det blir en något förändrad setlist från den här han kört tidigare. Men han kommer behålla 60-70% av den och sen byter han ut då en del låtar. En fråga bara, den här tyska tidningen, nämner han att Spindeln kommer ut? Nej. Nej, vad bra. Då är det sanning. Då är det nya låtar på G här. Alltså. Nu är det nya. Vad heter Firestarter? Ja. Nej, men då... Morning, vad heter den här? Morning Glory eller vad den heter? Ja. Den där Morning Glory, det är inte något jag ska sjunga om. Det är inte bra att dricka öl under sändning. Vad heter? Waiting for the morning light. Waiting for the morning glory. Det där låter som en Winnie Vincent-text. Ja, det var... Ja, de är... Ja, det är ju intressant, för när vi gick igenom de här Winnie Vincent-skivorna, de är ju så brutalt SM-texter som han skrev Winnie Vincent. Och sen skrev han så bra för Kiss ofta, tyckte jag. Ja, men han tappade helt ett par år där. Nu ska vi försvara Winnie Vincent. Att nu pratar vi ju en man som heter Gene Simmons här. Hur är hans texter? Burn, bitch, burn. Murder in high heels. Ja, fits like a glove. I wanna put my log in your fireplace. Det är ju poesy. Det är ju superbra. Like a hot knife
True. Ja, Han är ju inte så extravagant på det där heller. Nej. Ja, jag känner väl att där var vi klara, eller? För nu har vi liksom gått varvet runt. Vi börjar med Snusk. Och sen så har vi pratat om låtarna som kommer. Nej, vi är inte klara. Nej. Vad är det med det? Var ska du, Bernt? Ja, var ska du? Jag ska Har någon träffa dejt? Fröken Fröken Snusk. Vadå Fröken Snusk? Hon har en hemlig spelning här i Nynäshamn om en liten stund. Ja, är det... Ska du gå på Nej, men nu skojar du, Bernt. Sitt där still här, fröken. Nu skojar du med oss här. Gene Simmons sminkning. Vad tycker ni om den? Nej, det tycker vi inte om. Nej, Det är fel på den. Vilken vi gillar bäst genom åren eller? Ja, utvecklingen av sminkningen. Har ni sett den här? Jag gjorde ju en trailer här för Roger när han pratar om End of the Road, och där har ju Gene Simmons en jävla ful sminkning på den sista spelningen. När han lämnar, att han inte fyller i det svarta ögonen är ju så dåligt. Här, det går som ett rakt streck. Det värsta tycker jag att han slutar fylla i hela vägen av någon anledning. Ja, men det kan ju vara ont i ögonen. Det var alla andra fyller ju i. I Dalhalla, då såg det ut som två korkar liksom så här. Ja, det är inte bra. Nej, jag tänkte mer på sminkning, hur den har utvecklats. Och vilken period tycker ni att det såg snyggast ut? Jag tyckte han hade flera versioner som funkar bra. Jag gillar den han hade på Creatures med lite spetsigare, lite kantigare. På den turnén såg ganska tufft ut. Och sen förstås tidiga upp till... Jag hade lite svårt för de här kring 79-80 när det började bli väldigt utfyllt och den tyckte jag inte riktigt om. Men den tycker jag upp bäst. till 78 och sen gillade jag den där 83 och sen när de gjorde comeback blev det ju aldrig riktigt samma sak. Nej, för mig är väl favoriten 75 där. Rent och snyggt. Och ser bra ut. Jag gillar 77-78, ja. Ja, fast han hade ju dåliga dagar då också. Jo, men jag gillade den sminkningen på något sätt. Jag tyckte det var... Den ser ju snygg ut på Love Gun-bilden när de tar fotosession-bilderna där. Det ser ju snyggt ut då. Ja, men sen i samband med kostymen så det spelar ju roll vad han har på sig lite grann också. När det här liksom aluminiummonstret på Unmasked-turnén så funkar inte det går ju liksom inte. Men när den här Spiked, jag gillar, min favorit är nästan den där tidigare när han har, är det 75 när han har de här spetsiga silver. Ja, det är 75. Senare 2004 eller något sånt där. Men då var det gula bananer. Nej, det var ju... Nej, du tänkte på den andra. Nej, han gjorde ju en variant på den där mitten på 2000 någon gång. Det var rätt okej också. Han var ju lite tunnare då. När de spelade den här konserten 2007, det var någon sån här hyllningskonsert till Judas Priest och Kiss och allting. Då såg han ju jäkligt bra ut där ett tag. Och då hade han ju de här silverspetsiga grejerna. Det tycker jag var snyggt. Ja, det Okej, bästa dreglet då? Usch. Ja, men han har ett bra dregel på video från faktiskt. Det måste ju vara en Dynasty-konsert. Undrar om det är Largo. När han kör sida från sida. De använder det i God Gave Rock and Roll to You. Den videon. När de kör lite sminkbilder och så skakar han så här. Så flyger liksom hur mycket som helst åt sidorna. Det är nog min favoritdregling. Men det kan ju vara också att jag var ju väldigt... Min Kiss-fan var ju på topp där 91 när den där videon kom ut. Nu har du fått ett fan redan som kommer gilla det extra mycket kan jag säga. Alltså. Det är Johan Kihlberg, för det är hans... Men det ska vara sådana dreglingar tycker han. Det ska vara blod överallt. Fast jag gillar ju finessdregling. Att det är lite... Jag gillar 75. Ja, den är bra retas för publiken och sånt här. Det tycker jag. Den är fin. Det finns framsidan på Bravo Poster. Är det någon av er som vet vad jag pratar om för bild då? Nej. Vad är det för period då? 76, Europa. Det måste alltså vara, om det är 75, som fotograferat i USA. Den är i alla fall på framsidan av Bravo Poster någon gång under 76. Och det är, jag har så svårt att beskriva för bilden är väldigt, väldigt talande. Och så ska det vara det här att riva fram den rakt upp och ner också. Men ni som vet, ni vet.
Så vi är på 76. Men jag sagt och tänkte på, du såg ju Gene dregla 76. Ja. Eller var du och klagade då, eller såg du det? Jag vet inte. Han måste ha sett det eftersom du var i 100,000 years. Han gick iväg och klagade. Då har han ju precis dreglat blod. Ja, då måste du ha sett det. Ja, och jag kom tillbaka mot slutet då Paul Stanley står och ropar "You believe in rock and roll". Ja. Och alla men vad var känslan egentligen när du såg han dregla där för första gången? Jag hade ju sett stillbilderna. Det är ju det som är det sjuka. Ja. Vi hade ju alla blivit liksom matade med de här stillbilderna sedan 75 i alla fall. Och nu fick man ju, jag menar, då hade man sin egen film i huvudet, hur det såg ut och hur det gick till. Och nu fick man ju se det på riktigt. Och det var ju, och det vet ni, fantasier är alltid häftigare än verkligheten. Oavsett vad det är för ämne. Men första gången måste ändå vara speciellt. Ja, men fortfarande min fantasi är mycket häftigare. Ja, men vi snackar om blod där. Var det inte det när han började flyga upp i riggen rakt upp? Så hade han inte någon jävla typ en plats under som kastades för spottkoppen. Han stod och spottade ut blodet rakt ner på publiken. En specifik plats nedanför. Det var ett hål i golvet där. Det vet jag faktiskt inte. Nej. Men han gillar att spotta. Har ni sett den där intervjun från Creatures med Ace? En lång intervju där han kom ut för några år sedan. När de sitter i en soffa. Han sitter liksom på ryggstödet på soffan. Och så är det en lång intervju. Och så sitter han och spottar hela tiden. Skitäckligt. Då har han lagt en handduk vid fötterna. Och så sitter han... Och så, det är den där tungan. Han verkar gilla att spotta överlag. Ja. Det kanske är tungan som gör det, att det blir mycket men det fanns en stol på parkett som kallades för spottkoppen. Vilken turné är det vi pratar om? Vi pratar om när han börjar åka rakt upp i taket. Nu är 96 och framåt då. Ja. Men han åkte ju upp redan Han åkte ju upp redan 80. Ja, det var ju första. Han inte från sidan till sidan. Ja, just det. Från sida till sida var det. Så var det. Just det. Det var det jag var så besviken på. Då har du rätt i. Nu när jag kommer på, för det var det som var så roligt när Kihlberg pratade, och så kom jag på, just det, för han åkte aldrig rätt upp. Han åkte ju från där, så. Jag minns när man såg dem på stadion 97, man tyckte det var så konstigt att de hade typ vita kablar som drog upp honom. De syntes ju så himla väl. De kunde i alla fall gjort dem svarta. Tycker jag var dåligt. Ja. Fast det är speciellt. Men vi är ändå inne på det här kosmetiska och designen och allt det här. Dräkter, vilken är den snyggaste Gene Simmons-dräkten han har haft? När ser han som häftigast ut egentligen? Alltså han såg ju bra ut redan 74, 75 där han hade den här silverspetsarna som stack ut överallt. Det såg ju farligt ut. 76 är en grym Destroyer-turnén där, men han är den här liksom lite mer armor typ. Den är ju bra. 77 med kedjan över bröstet är ju cool också. Sen går det ju liksom utför, tycker jag. Jag har lite svårt för de här Superman-looken 79-80. Så jag tycker han kom tillbaka där 83 med en cool kostym. Och sen kanske någon av de här senaste är okej också. Gillar inte bananerna där. Men vilken är favoriten då? Ja, då ska jag nog säga den där spiked. Den där med de här silverspetsarna typ 75. När han fortfarande är tunn och ser farlig ut. Han ser ju farlig ut. Ja. Men... Det var den perioden vi pratade om när han hade metallspikarna istället. Ja, just det. Det är de här svarta som ser lite konstiga ut. Och jag har faktiskt sett bilder där de är väldigt smala, de här spikarna också. På vissa bilder har jag sett. Flera bilder. Och då kommer jag att tänka på Roger där. Ja, titta här är de här konstiga bilderna här igen. Men när man tänker på direkt, han såg ju väldigt rå ut i början, tyckte jag, när han var 74 där. Med olika, då var ju läder och kroken där bak också. Ja, och sen han dreglar på den tiden. Det är ju mer dödsmetallgrej på det hela. Så här norsk dödsmetall. Ja, lite så. Sen blir det den här,
när de anlitar här Larry Legaspi anlitar då blir det lite mer finess i det hela. Mer 75-76 vill jag mer säga. polerat så att jag gillar den här råaste lädergin. Han säkert luktar de fan de där jävla dräkterna. Ja, det han är ju känd för det. Ja, jag är i en helt annan era. Ja. Vilken är du då? 80? Det är äldre. Jesus. Ja, det får du förklara. Men vad är som är... Tycker du att det är hårt och det är den häftigt? sämsta. Nej, det får Roger förklara här. Vad är det som är häftigt? Det är en blandning mellan... Han har ju den här Creatures-delen med den här ringen kedjan på magen. Ja, men det vet vi ju inte då att det är Creatures-delen. Nej, men... Då är det älderdelen. Älderdelen har han. Och sen har han ju så här brynjebyxor på sig i silver. Ja. Sen gillar jag det här att han har faktiskt en hästsvans med den här silvergrejen här bak alltså. Det var Liv Ullmann som tipsade honom om det där. Ja. Liv Ullmann. Ja, var det då när han låg med Liv Ullmann på den? Nej, de var ju polare på den tiden. Polare med Jean. Ja. Är hon med i albumet också? Nej, det vet jag inte. Vänta ett tag här nu. Stackars Liv Ullmann. Så fin skådespelerska hamnat där. Roger. Ja. Det finns en intressant koppling här. Vi har Liv Ullmann, vi har Gene Simmons och vi har Bergman. Och eftersom Liv har ju plockat väldigt mycket, alltså kunskapsmässigt, ifrån Bergman och även då de uppsättningar som hon har gjort. Hon har ju varit otroligt mycket regissör också. Inte bara film utan framförallt när det gäller teater. Finns det kanske en skvätt Bergman i Simmons från 1981? Ingen aning. Sjunde inseglet där. Den är fan lite bra. Den kan ni få fundera på medan ni tittar på en video från The Elder. Vi ska inte titta på några videor. Du tjatar om videos hela tiden. Men Roger... Det var oväntat kan man ju säga. Gillade du den när du såg den på bild? Det här är det häftigaste jag sett. Ja, jag var så jävla besviken när han tog bort den här grejen där bak och släppte ut håret. För han hade ju typ samma dräkt fast med utsläppt hår. Då såg det inte klokt ut. Det var kort håret också. Alltså, då hade han ju första versionen av hjälmfrisyren, bakåtkammad hjälmfrisyr. Ja, men jag tror att det där var i samband med, han hade ju gjort den här provspelningen för Grotus eller vad den hette, den där filmen. Ja. Han har ju klippt av så håret. Yes. Har ni inte sett den? Spring så fort ni kan åt andra hållet. Nej, man ska se det. Den är viktig. Jo, den är viktig. Men vi återkommer till hans film. så dålig där, som de säger. Lugna ner dig med filmen. Vi ska höra på Bernt här nu. Bernt har inte sagt. Vilken period gillar han bäst? Jag försökte klämma in. Nej, men jag sa som så att det finns en diffus period från, jag skulle säga tidigt 75 fram till precis innan man bytte till de berömda destroyerdräkterna. Och det är det som du var inne på, Marco, nämligen väldigt mycket läder. Och Simmons gick ju sakta över från någonting till någonting. Och ibland är det svårt att säga liksom, vad har han ändrat? Men det är inte till Destroyer, det är från alltså innan. Från Hotter Hell till Dress to Kill, när det är lite missmash med det mesta. Ja, det är lite grann det jag är inne på. Är det inte det du tänker på de här dödskallen han hade på? Jo, det är ju ännu tidigare. Sen hamnade den på ryggen till råga på allt också. Ja. Men vi säger så här, om vi ska prata om plattor så kommer vi fram till Alive och sen tar det slut. För det är ju någon jävla Alive-dräktsvariant som de kommer till Europa med. Trots att de då formellt faktiskt har bytt dräkter till de här Destroyer-dräkterna. Men i Europa så kör vi med de gamla och så öser vi på några Destroyer-låtar. Ja, de sa ju att de var inte riktigt klara. Nej. Så där är jag när det gäller Simmons och hans dräkt. Du kan inte vara på Alive-dräkterna om du ska ha läder, för det finns ingen läder i Alive-dräkten. Den är totalt... Nej, Rest och Kill-kläderna har ingen läder. Då är det jumpsuit som gäller för allihopa. Jo, Rotterdam Hell, då luktar det illa läder, stelt som fan. Första albumet, jättemycket läder. Men hade inte Gene den här
med fladder, men fladdermusgrejerna, vita eller sina silverstroppar och grejer på live. Nej, inte det. Hornen var på Hatterdam Hell. Nej, inte hornen var tidigare. Ja, men jag pratar om de här vita spikarna nu. Ja, de var kvar. Silverspikarna är på alla. Ja. Det är så det ska se ut. Ja. Det är Dress to Kill. Så de kom där. Jag ser framför mig en podd som handlar om Simmons kläder från 74, inte 73, 74 fram till precis innan Destroyer-dräkterna kom. Ja. Men det ser du ju på Hatterdam Hell, trailern. Då ser du ju de dräkterna. Och det är ett mismatch från Kiss första dräkter som utvecklas åt olika håll och kanter. Och det är det här jag menar, att den här utvecklingen som sker under en... Men det här är ju innan de här silvertaggarna kommer, för då kommer Gatsby. Och det har vi ju pratat om. Ja. Att de träffade på han på gayklubben där och shit vad bra dräkter han gör, han ska vi ha, sa de. Och så vart det sådana dräkter. Ja. Det blir spännande med quiz, hör jag här sen i framtiden. Vi ska inte ha några quiz. Det blir spännande. Ja, så ni dissar mig på The Elder med Gene. Alltså. Ja, det där verkligen. Alltså, det tycker jag nog hans sämsta dräkt, om jag ska vara ärlig. Det är min absolut... Just som, precis där du nämnde om de här typ de här night-grejerna han kör, liksom riddargrejen. Det känns, och sen också skorna, de jävla high, det är liksom Murder in High Heels skor där. Ser ut som någon tjejskor han har på sig. Nej, fy. Men man tycker olika. Det får man... Roger måste ha rätt till sin egen... Han får Roger rätt. Vänta. Roger måste få ha rätt till sin egen upplevelse. Och han har rätt till det. Sen får vi se, vi kan väl lägga upp en omröstning. Men säg inte att du gillar banandräkten också. Han var sponsrad utav Chiquita. Nej, den är bättre än The Elder, ska jag säga. Nej, det är den inte. Jag lägger den ovanför. Alltså, den är... Då ska jag fråga Daniel. Nu lägger vi ut en braska. Gene i foliedräkten. Ja, den lägger jag också ovanför The Elder. Definitivt. Men lite för mycket over the top. Men pratar du 80, 79, 80? Ja, precis. Ja. Jag gillade den första dräkten han tog fram innan det var foliedräkten. Med den komplicerade spindeln på ryggen där. Och... Nej, det var det spindel. Det var väl skelett han hade. Ja, det var någonting som såg ut som någonting som skulle hålla i. Den använde han väl aldrig live? Utan nej, det var Jo, han gjorde han den live. Ja. Någon enstaka gång kanske. Ja, jag tror att det är på en konsert. Om jag inte är helt ute och cykla så var det i början, 17 juni någonstans, där 79 i Savant. När vi snackar en konsert, kommer ni ihåg när han hade den här... Den var ju det sämsta han har haft. 85, han glider ut innan sitt sol och så han på sig någon jäkla rock som blänker en massa olika... Ja, blinkar håller på. Som han har köpt för $1 miljon. Men han har den bara typ 2 gånger för det är så usel. Kommer jag ihåg det? På Asylum. Ja, men han såg den är inte bra. Ja, men han såg ju inte... Han såg ju korkad ut själv hela 80-talet. Han hittar ju... Efter Lick It Up ser han hård ut. Ja. Animalize-skivan. Okej. Tycker han okej där. Ja, men sen när du vet att han har peruk på sig. Det är konstigt att det inte flög av honom ibland. Ja, de är grymma på form att sitta kvar. Jag vet inte hur. Har det hänt någon gång? Att de har tappat peruk? Nej, jag har aldrig hört det. Paul Stanley har ju någon gång haft det där åkt upp som man har sett ommålad hud så här i pannan på han. Det har ju hänt någon gång. Så att du ser han är målad hit och så översta delen är omålad. Men det är det närmaste. Han får dra ner. Ja. Men hela det här 80-talets spektakel. Nej, vad han såg ut alltså. Han såg ju grym ut 92. Ja, men han hittade ju formen lite med det här lädret som kom visst. På Crazy Nights när han hade de här... Ja, började han komma tillbaka. Ja, då var det läder och han var lite hård. Och det tyckte jag att det var en passande Gene för att han var lite poppig samtidigt som han var lite hårdrockig. Kändes ibland som han försökte vara Paul Stanley, men det var ju fel. Fast jag gillar fan Gene på Animalize-turnén. Ja, det är okej alltså. Ja. Ja, men de har så jävla mycket smink på sig. Har du inte sett pressbilderna från Sverige? Jo, absolut. Jo. Looken är helt okej emellanåt. Ja, jag tycker den är... Framförallt på USA-delen, när han har mycket så här zebra-grejer på sig. Jag tycker det är ganska coolt. Ja, jag är helt okej på det.
Okay. 90 tycker jag han ser bra ut. Var bassolot också häftigt då som han spelade? Nej, för fan. Ja. Nej. Inte? Bassolo, har du någonsin sett ett coolt bassolo? Jag vet inte. Ja, men han spelar ju den här, var det inte någon trollvis eller skogsvis eller vad han körde också? Berga sal, Grieg. Ja, det är den. Ja, okej, tack Bernt. Vad sa du, Bernt? Vad heter den? Jag ska Berga kungens sal, Grieg. Jaha, okej. Så att norrmännen går ju igång på det där. Men det var ju häftigt. Men när vi ändå var inne här förut här och pratade, då pratade ju Roger om de här filmrollerna. Ja. Hans film, jag undrar, vad stod det på hans cast innan han skulle skicka in så här CV vad han kan? Jag kan se ut som en arab. Jag är en arabisk skurk, spelar jag extremt bra. För det var ju bara sådana roller han fick där på 80-talet. Han fick ju bad guy-roller. Jag tycker faktiskt att han gjorde ett bra jobb på den här filmen med Rutger Hauer. Vilken är det? Wanted Dead or Alive. Ja, jag tycker han är bra där. Han är bättre än elak skurk. Runaway tycker jag också han är okej. Jag tycker också Runaway. Jag tycker han är lite underskattad som elak skurk. Jag tycker han funkar bra. När jag såg det back in the day så tyckte jag det var jättebra. Och nu tycker jag det fortfarande är okej. Så att jag tycker han funkar. Men den där filmen, vad hette den här? Nej, inte den där när han klädde ut sig till tjej. Den här Runaway-filmen där. Vi såg ju den på Sita-bio på helduk där. Och man tänkte så här, och så börjar den här öppningsscenen så här dramatiskt att det är en robot som har gått bergsärkagång. En majsplockarrobot. Den plockar majs. Kolvar så här, pop, och den har gått bergsärkagång och bara kör. Och det är en låda. Och så är det enda de fixar på en dramatisk svettas och dramatiskt. Han får ett strömavbrott och så ramlar han på sidan. Var det ingen som tänkte gå och sparka på den där jäveln så ligger han på sidan? Ja, filmerna från mitten på 80 är ju dåliga överlag. Man får inte fastna i det. Men hans rollprestation tycker jag är helt okej. Men filmen förstör ju mycket. Ja, men många filmer var ju så här. Kommer inte ihåg alla de här Fredag den 13 och allting. Där kommer Jason och någon drar fram en motorsåg och helt plötsligt så kastar de bort motorsågen och tar stolsben och bara slår på han istället. Ja, men alltså det var ju den typen av filmer. Logiken var ju inte alltid på plats. Och de andra sprang och Jason gick. Han var halvt möjligt. Han dök upp. Men han fick ju det där. Men jag vet att Bernt brukar prata varm om en roll som Gene Simmons gjort på äldre dagar. Vad är det för roll igen? Ja, vad kan det vara? Du säger att han är någon elak jurist. Advokat. Ja, den är kul. Han är advokat. Och det finns, rollen är utspridd ganska mycket filmen igenom. Men det finns någon som har klippt ihop alla hans grejer som utspelar sig i ett konferensrum. Och jag har svårt att liksom sätta ord på det, men han är för jävla bra som riktigt lismande och otrevlig advokat. Ja, som liksom tar ut svängarna lite extra för att provocera fram. Vad heter den här? Ja, det gör den. Har du glömt bort hans bästa rollprestation? Fan, Bernt. Vad heter den då? Det där löser vi. Vi har det här IMDb. Men det finns ju den här andra som du pratade om, Daniel, här, när han är utklädd till kvinna. Ja, den är inte. Never too young to die. Ja, den är inte bra. Den är dålig. Aj. Nej, den är inte bra. Men han är duktig. Jag tror den heter Extract, den där filmen. Som... Men han är duktig som vet fransa. Jag har inte klarat av att se igenom. Hade han kunnat bli sponsrad av biblioteken och få vara där och berätta sagor för barnen? Den låten han sjunger i den filmen är en demo för Asylum. Take it like a man. Men det har jag för mig att du har berättat faktiskt. Ja, absolut, Bernt. Tack. Då ska vi se här. Någon av oss sa rätt, nämligen filmen heter Extract och den är ifrån 2000 och jag hatar IMDb när de har ändrat på hur grejerna ser ut. Hur svårt kan det få? Där, 2009. Ja, det är inte så länge sedan ändå. Ja. Och den är kul.
Ja, och det är den sista han faktiskt har gjort. Ja. Det vart ju bara hans egna Family Jewels sen, och sen vart det inte så mycket mer. Nej, men han fick ju lite erbjudande som han tackade nej till. Han skulle ju vara skurken i en James Bond-film bland annat. Den som Grace Jones är med i. Den där A View to Kill. Ja, precis. Och jag kommer inte ihåg vad heter han som A View to Kill, och det är väl han som alla härmar, inte Christopher Walken. Precis. Ja. Det var den rollen Gene var aktuell för. Enligt Gene. Ja. Jag har aldrig hört det från någon annan källa. Nu måste vi reda ut det här. Var han aktuell till den, eller är det ett påhitt Gene har sagt det. Gene har sagt det, men ingen annan har sagt det. Ja, men vi vet ju att han har pratat om Spindeln som ska komma ut också, så att det... Pojkar, nu tar vi Stefans filmroller här en efter en. Ja. Den sista han har gjort är från 2017, en film som heter Armed Response. Och där har han en liten roll som male suspect. Det är ju där han är flintis. Och då är frågan, är det hans verkliga look? Har ni sett bilder från den inspelningen? Han står i en fångdräkt och så har han inget hår. Ser ju stenhård ut. Vi har ju sett bilderna. Ja, men det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig att han gör. Vi backar till 2016. Filmen är Why Him? Där spelar han sig den har själv. Jag sett. Den är rolig. Jaha, nu försvann Roger här. Vi får vänta, han kommer tillbaka. Ja, men du kan fortsätta där. Ja, sen ska vi se. Sen är det hopvärst med tv-serier. Jag hoppar över dem, men jag hoppar inte över en som jag är väldigt, väldigt förtjust i. Vilken är det? Welcome to Sweden. Det är en tv-serie där en amerikan flyttar till Sverige. Han är ekonom. Är det den som gick på Viaplay? Ja. Är han med i den? Jajamän. Ja, då måste jag titta på den bara för det då. Ja, för fan. Ja, vi kan hemläxa här. Welcome to Sweden, okej. Sen ska vi se, vad har vi med? Jo, men här har vi från 2000... Nej, det var en kortfilm, det räknas inte. Jag hade mycket tv-serier här. Utkastad. Ja, vi såg det så i den här klubben. Ibland blir man hårt bemött. Ja, jag är tillbaka igen. Ja, vänta, ska jag sätta på. Sen 2010 då har vi A Very Merry Christmas. Så här spelar han en pojk som heter Taylor. Den är från 2010. Vi har ett extrakt från 2009. Vad har vi här? De Torito Metaur City. Det är en japansk film. Han spelar Jack the Second Dark. Yes. Vem pratar ni om nu? Gene Simmons, det är det vi pratar om bara det här. Gene Simmons. Alla hans filmroller. Har du missat det? Nej, att det var Gene Simmons som... Jo, men han sa ju alldeles nyss att 2009 var ju sista han gjorde. Nu är han ju inne på 2010. Ja, det är det som han har ju pratat om flera grejer här. Han har varit med. Du har inte varit med alltså? Nej, han var ju utslängd utav något sätt. Han hade sagt något olämpligt. Då får du titta på det färdiga resultatet sen. Ja, det får jag göra. Han sa något olämpligt och så vart han... Ja, men det japanska sista som han gjorde, det finns ju några ganska coola bilder från den inspelningen. Jag har aldrig sett filmen, men då har han ju smink och ser lite farlig ut. Han har någon nästan Kiss-liknande smink. Alltså, rent allmänt om man sitter och tittar på vad Karn har gjort så har han gjort mycket mer än vad vi faktiskt tror. Det är bara det att hans filmande på 80-talet är ju det som alla snackar om. Det är det alla pratar om. Ja. Men vilken är den bästa filmen han gjorde på 80-talet? Är det Wanted Dead or Alive? Är det den vi ska hylla? Jag tycker den var bäst. Får jag ställa en fråga? Ja. Om han hade lyckats med sin filmkarriär, hade han droppat Kiss då? Nej. Han skulle kunna jobba på flera fronter. Ju mer jobb desto bättre. Och då hade de hade ju ingen smink heller då på den tiden. Nej. Simmons hade smink. Och det är en fråga som jag satt och tänkt på. Vi ska ju göra Lick It Up special här så småningom. Och den frågan kan jag droppa här nu som jag tycker är så intressant hur ni skulle se på. Man påstår ju att Kiss tog av sminket på grund av att det inte var poppis överhuvudtaget. När kom första filmen med Gene Simmons? Det var väl Runaway, 84. 84, ja.
När var han klar med rollen då? Jag tror att den hade premiär i oktober 84. Ja. Om jag inte helt ute och cyklar. Då tar det lite tid att spela in och sånt där. Nej, den hade premiär i 85, hade den. Tidigt 85. Okej, tidigt 85. Men när skrev han kontrakt på den, tror jag? Oj. Och då satt jag bara tänkte så att de här filmrollerna kom ju väldigt fort där. Och jag satt bara tänkte, har han tjatat till sig då att han vill själv droppa sminket för att han vill satsa på någonting annat också? Nej, det tror jag inte. Men han var väl lite osäker på hur det skulle gå för Kiss. Det var ju skakigt. Så han såg väl upp på... Men var det så jävla skakigt egentligen? Ja, verkligen där. Om du backar några år. Ja, men om du tittar 81, 82 och innan... Då var det skakigt, men det var ju USA som var mätta. I Europa var ju inte mätta. Australien var ju inte mätt. Australien blev ganska mätt efter 80. Jo, men hade de kommit 82, 83 där i den Creatures of Night-turnén till Europa, i den vågen av New Wave och British Heavy Metal som var stort. Det här var häftigt. Så kommer ett hårt Kiss. Hade inte det varit en dundersuccé egentligen? Ja, men jag vet det där. Det kändes ju som att de inte riktigt förstod hur de låg till i Europa. Varken då eller 10 år senare, 92, när de sålde ut många konserter där i United Kingdom 92. Och sen var det ingen som vågade satsa på dem, så de kom ju aldrig här igenom Skandinavien och hela den här biten. De var lite brända av den här 88-turnén. Ja, tyvärr alltså. För de 2 turnéerna, Creatures och Revenge, var ju jättebra. Både visuellt och på alla andra sätt. Men de kom ju aldrig hit. Vi fick aldrig se den här tuffa Gin. Om man inte åkte över pölen för att titta på det eller var i USA och titta. Men det är ju som Creatures-turnén. Den avslutades ju i Sydamerika för en rekordpublik. Och då har de ju redan, som Carl Linnaeus sa när vi hade Creatures special, att det var redan bestämt att det skulle droppas sminka. Men vad tänkte man egentligen när man sitter och spelar? Och som Alex Bergdahl har pratat om i en podd när han går igenom här live-klippen och pratar där hur energiska de är, att de ger ju allt Kiss där. Det var ju samma veva som de hade stämt Polygram där, tror jag. Ja, men de ger ju allt och det ser ju så jävla bra ut alltihopa och de är tuffare än någonsin. Och sen bara droppa alltihopa. Jag tycker det är jättekonstigt för att Lick It Up är ju en systerskiva om man ska se och så. Det hör man ju speciellt på Gene Simmons låt att det är fortfarande finess på låtarna. Sen när de kommer till Animalize då har det ju blivit så här Bernt-stuk på det. Att det är lite soft och konstigt och sånt här. Va? Chief in the Night och sånt här. Det är nog hans svagaste skiva på 80-talet. Ja. Men det är inte Burn Bitch Burn som är... Ja, den är ju hård fortfarande. En coolt riff i den, men det är väl det. Så att det är... Men vad har vi mer för ämnen om Gene då att ta upp egentligen? Jo, det här är ett roligt ämne. Är det han som har alla idéer till alla produkter som kommer ut? Jag tror att han har ganska mycket idéer. Jag tror att... Jag vet inte. Bernt vill komma in, säger jag. Varsågod. Ja. Tack. Jag tror vi ska vända på hela den här steken istället. För när det gäller att använda sig av Kiss produkten Kiss, så kommer man ju till licensägarna. Och de har ju förändrats under årens lopp. Och så säger man att vi skulle vilja göra den här produkten, vad säger ni? Ja, för fan, kör på. Eller nej. Det är ju inte, sen kan det ju, och jag tror inte ens att det är Simmons själv som har kommit på varken kodisar eller kista. Men om jag då ställer den här frågan, är det han som godkänner alla produkter? Inte hade vi haft Kiss-kondomer, Kiss-toapapper, Kiss luftgitarrsträngar om Paul Stanley hade fått bestämma mörsen. Nej. Men det är ju fortfarande så är det ju bolaget. Jo, men det låter ju inte som Paul Stanley. Han låter jag gör det där du vet hur man får kulor på kontot.
För det låter ju inte som Paul-produkter någonting utav det där. Nej, men om man pratar överhuvudtaget om någon som äger ett varumärke och någon annan vill använda det. Jo, det förstår jag, men det måste ju finnas någon som tar tag i och utvärderar produkten. Och den får jag känna att det är Gene Simmons som sitter där mest. Jag tror Gene hade en fäbless för merchandise, att han ville få ut mycket. Han tyckte det var intressant, roligt och spännande. Och det här går ju att backa tillbaka ända till hans intresse för till exempel serietidningar. Jag tror inte de här serietidningarna med Kiss hade kommit om inte han hade haft det stora intresset av serietidningar. Du hade ju de här Marvel-tidningarna som kom på 70-talet och sen har de gjort massor senare. Sen lyssnade han ju på fansen och såg att de hade ju många bra idéer, till exempel Convention-turnén. Det kopierade han ju rakt av från fansen. Så att många gånger så tror jag att han är på och han vill testa. Och det är samma sak med hans låtskriveri. Han testar sig fram. Han skriver 1000 låtar och så kanske 1 eller 2 blir bra. Men han vill pröva, han vill testa. Och funkar inte så funkar inte. Då testar jag något annat. Paul är lite mer, det ska vara förädlat och det ska bli bra innan man visar upp det. Jag tror många av de här skräpprodukterna, de har inte Paul Stanley haft så mycket att göra med. Så de visar inte Gene ens en gång. Vem var som kom på monsterboken? Gene, det måste ju ha varit årets flopp alltså. Den här jätteboken där, den går inte att köpa för pengar. Men det roliga är att när man tittar på presskonferenser så är ju Paul väldigt begeistrad. Så det skulle inte förvåna mig om Paul är inblandad i den där lite för mycket och tycker att det här är någonting häftigt. Jag tror han säger okej liksom bara. Kolla på presskonferenserna när de pratar om boken. Paul är lite, och Erik Singer är där också på heja på väldigt mycket också på den här. En fin bok är det. Och Gene Simmons är lite mer tillbakadragen på dem. Men om ni tittar på Family Jewel så ser ni ju vad Gene håller på hela tiden med nya merchandise. Hela tiden. Sen vet inte jag om det är spel för galleriet, men det tror jag inte. Han ska ta fram skateboardar och det är snowboardbrädor och allt med Kiss-loggor på liksom. Så att jag tror att han är väldigt drivande i den här processen på något sätt. Han ser ju Kiss som ett varumärke. Precis. Och han har ju haft en bra lärare där, får vi tänka på, till bandets tidiga, Bill O'Coin. Han var ju mycket det och förstod att vi kan turnera på ett guldkort. Vem fan hade tänkt på det? Vi kan turnera på ett guldkort och det här betalar alltihopa. Och sen hitta på alla dessa visuella. Och de hade ju ett gäng som var väldigt visuella och hittade på grejer. Det får vi inte glömma, som Dennis Wollock med alla idéer till albumomslagen och vilka han kontaktade. Att det var mycket hjälp av de här personerna som man inte nämner så jävla mycket. Och det är väl det som många tyckte var lite tråkigt med sista spelningen, att Kiss själva glömmer det viktiga, alla som har hjälpt till på vägen, och man hyllar inte Bill O'Coin ens en gång. Nej. Det skulle vara intressant att läsa en bok om allting runt omkring Chris. Ja. Alla människorna runt omkring. För det är så mycket folk som har gjort det ena och det andra. Och det är ju som Bernt, att Bernt kom i kontakt med Kiss 76. Det är ju tack vare han som kom ner och mötte dig där och tänkte, vad en jävla streber liten ung kille som kommer säga att han ska starta fanclub här nu. Självklart ska jag gå upp och titta om jag kan störa pojkarna mitt i deras samlag. Men det kunde han inte. och det tycker jag är så här. Han går ändå upp och frågar. Det är så jävla häftigt. Så kommer han ner med lite turnéböcker till. Självklart får du starta en fanclub, säger han till Bernt. Och Bernt går iväg lycklig med turnéböcker. Och jag är fortfarande så här i chock det här att du säger att det står ju folk utanför hotellet. Och den lilla krabaten bestämmer sig för att gå förbi. Och ändå vågar han inte ringa försäkringsbolaget. Nej, vad har den här tuffa Bernt tagit vägen? Det undrar jag. Vad har den här tuffa Bernt tagit vägen? Ska vi reda ut det här en gång för alla? Jag ringde för er som inte är med. Jag har hemma hos mig i Nynäshamn. Inga försäkringsbolag. Nej, nu är det stopp. Ja. Det blir blipp. Ingenting så. Bara Gene Simmons och Kiss-relaterat. Inga försäkringar. Nej. Istället varför var du så modig att du vågade gå förbi hela kön?
Jag tänkte bara som så här, varför står de där utanför och skriker när man kan gå in? Det är lite grann... det är ju lite du faktiskt på ett sätt. Lite naiv sådär. För det finns ett program som heter Bäst i test. Ja. Och i Bäst i test så kan man tolka reglerna antingen bokstavligt eller så tolkar man dem som vad står inte med på reglerna. Och så följer man de reglerna som inte står med. Ja, det är rätt. Och det är jag många gånger. Ja, så kan väl jag också vara. Det var jag på Gröna Lund här senast när vi var där. När de sitter och slänger fram att det ska kosta 500 spänn att komma in och ni får ett åkband, men vi vill inte åka. Nej. Vem kan jag prata med så jag kommer in gratis? Ja, alltså, och så ordnade vi det. Ja, du lät som jag lät när jag var 14. Ja. Fast du var lite mer. Ja, du lite äldre. Så att, det är rätt så fascinerande ändå. Så att, men vad hade du gjort om de hade sagt, ja men bjud upp den här lilla grabben dit upp? Mitt i samlaget? Nej, då hade de hade ju varit rumsrena när de var där uppe då, och tagit tid med dig och lyssnat på dig. Är du säker på det? Ja, annars hade de inte bjudit upp dig dit upp. Ja, men då hade jag bara förklarat min idé. Jag menar, vad är det för skillnad på J.R. Smalling och Gene Simmons? Det är en farbror. Ja, då har du inte sett hur folk kan bli när de står bredvid så här idoler. De blir väldigt tysta och vet inte vad de ska säga. Nej, men det här är ju samma sak som när i Bryssel 83. När jag har suttit i timmar och snackat svenska kakor och svensk choklad, svensk snask med Gene Simmons. Därför att vi har inget annat att prata om. Kan ni tänka det? Man sitter mitt emot varann i varsin läderfåtölj på Hyatt Regency Hotel i Bryssel och inser att vi har ingenting att göra. Simmons har inget att göra för det finns inga brudar. Jag har inget att göra för jag vet inte någonting som finns i Bryssel. Och då sitter Simmons och jag och pratar kakor och Marabou, hemgjorda kakor. Var finns de bästa kakorna? Ja, de finns i Ungern och de finns i Sverige, har vi kommit fram till. I Ungern? Ja. Han har ju varit där. Ja, just han har ju rötterna därifrån. Ja. Alltså han hyllade ungerska, han kommer ihåg från barndomen då? Ja. Eller att mamma bakar. Ja, säkert. Så kan det ha varit. Det kan vara mammas kakor, okej. Ja, de är alltid goda, mammas kakor. Men så här i efterhand, när man tittar tillbaks alla dessa år, ifall någon kommer fråga mig, pratar ni bara om kakor och choklad? Ja, fast det är inget annat ni kunde prata om. Jag förstår dig i den situationen, för vad ska du prata med någon om egentligen som du inte känner någonting? Ja. Visst, du kan prata om skivor och låtar om du har några vettiga frågor att ställa, men annars om du inte har det att ställa, vad fan ska du prata då? Ja, jag köpte en Amazon, vad tycker du om det? Eller vadå? Vad ska man säga egentligen? Ja. Och det är ju det som är svårt. Man ska inte träffa dem tror jag så mycket. Utan. Nej, men vi har ju träffat Gene. Har du träffat Gene då? Nej. Du har aldrig träffat honom? Jag har inget behov av att träffa någon av dem, utan jag är ju musikfan. Jag är inte så imponerad av Gene Simmons som privatperson. Det har ingenting med behov att göra, men hade du velat träffa honom? Nej, jag tror helst jag skulle vilja träffa typ Eric Singer. Han verkar vara mer down to earth. Träffa han i en bar och sitta och surra, det tror jag tycker var kul. Det är inte du som surrar, det är han som surrar. Ja, jag kan surra också. Nej, det är han som surrar i samtalen. Så att det är inte du, Daniel. Du sitter tyst och är chockad ofta. Det tror jag är svårt. Ja. Kanske. Vad tänkte Roger säga? Nej, jag var inne på samma sak. Tänkte också fråga hur många av er har träffat Gene Simmons. Men du har aldrig tagit så här meet and greet-bild heller då med... Varför? Jag har inte gjort det. Du har inte du här? Nej. Inget behov. Jag har det. Jag har 2. Ja, då är det några fake-bilder där. Ja, du har ju en fake-bild och en äkta. Den var snygg. men det är väl Marcus som har gjort den också. Ja, jag hittade en som stämde med kroppen med Bernt. Ja, grymt bra. Ser bra ut. Ja. Men Bernt, har du träffat Gene efter 83? Nej. Nej. Faktiskt inte. Nu låter jag nästan som kungen. Så här.
Nej. Nu vänder vi blad. Nej. Jag har ju varit på så här meet and greets då, och nu har inte jag haft förmånen att inte behöva betala för dem. De som betalar för det, jag säger inte att det är bortkastade pengar, för att det är ju ett sätt att komma nära bandet, och jag förstår dem. Du köper deras tid. Du köper dens tid, och det är inga fel på det. När jag träffade dem efter 2004 såg jag dem. Då var med Gene Simmons, och då var det ingenting som kostade. Man träffade där och man satt, och det var väldigt mysigt. Det var väl en 15 stycken fans som var där uppe tillsammans då, som Niklas och Stefan Lundström hade ordnat där, och det var väldigt trevligt och gemytligt och alltihopa. Han spelade sin asshole, och jag kommer fortfarande ihåg de här frågorna. Han frågade, tycker ni att det här är bra? Och alla säger, det är jättebra. Man vågar ju inte säga någonting. Vad ska man säga? Ska man säga att det är dåligt? Nej, du vill inte såra någon. Och det lät ju för stunden bra, för att du var ju alldeles till det för att få se Gene och sånt här. Och andra gången man hade Gene att göra, det var på 2017 har jag för mig att det var. Och då var det bild, och det var det här, de hade akustiska sättet då. Och sen efter det så är det så här, de går runt och signerar lite grejer och sånt här. Och sånt här. Men jag kommer ihåg när det var fotograferingen då hade jag en egengjord tröja. En hyllningströja. Där stod det var den här tiden de har varit i Sverige. Och gjort med en snygg tröja. För att det gick rykten om att det här är nog sista, det är slutet här nu. Och så kommer jag fram, och så säger Erik Singer så här, cool t-shirt så här. Och så säger han till Gene så här, kolla Gene. Och jag kommer ihåg, jag hör Genes röst här i bak. Han bara muttrade någonting så här. Han tyckte inte det var roligt. För det var ungefär, jag har inte tjänat några pengar på det här. Och sen har jag ju fått höra att den här Dalhalla t-shirten jag har gjort. Den var det ju jävla mycket prat om. För de hade ju frågat de flesta, vad är det där för jävla t-shirt? Det där har inte vi. De hade frågat Niklas, vad är det någonting? Har du sett det? Det är väl någon jävla lokal nasare som säljer utanför. Så att, det är ju tur att de inte visste att... Det var många sådana på Dalhalla. Ja, att andra dagen så står den där jäveln framför dem, hela bandet. De hade kunnat ta tag i honom och strypa honom där på köpet. Och jag står med en Dalhalla t-shirt framför dem också. Och sånt här, så att det är lite roligt så att på det sättet. Jo, så fast det var en kul grej. Ja, det var en kul grej. Det var, och andra gången så fick ju, det var Ronny och jag. Niklas hade ordnat här sista spelning i Dalhalla här, att man skulle ta bilden där framför dem. Och man kommer dit. Och det är ju samma, man står där och laddar, och du står i kön. Man ser alla andra, man träffar Johan Flygare, Marie, Ella, många som man känner. Simon och hans pappa som var i podden. Kommer du ihåg dem, Bernt? Absolut. De var där också, och sen var det många andra som var där också. Så alla laddar och alla är förväntningsfulla. Så kommer du fram, och det går så fort. Du hinner säga hej, och så säger han, titta där. Och så tittar man där, vad fan ska jag göra? Och då blir det att man ska hitta på någonting. Och så blir det bara så här, så hade jag kommit ut därifrån. Då hade jag ju gått bara så här chockad. Och då hade ju Niklas och Jonny Fredriksson suttit där på någon vid sidan om, så hade de ropat på mig. Jag hörde inte dem överhuvudtaget. Men det var inte att jag var chockad utav mötet, det är bara att det går så jävla fort. Så de där pengarna, de rullar in i ett jävla kachingande där fort. Så att upplevelsen är inte så stor, tycker jag, på de här bilderna. Då är det väl mer det här soundchecket som är mycket större där. Och där var det ju härligt, om vi nu ändå ska prata om Gene Simmons, att han sitter och säger att jag kan sjunga Nothing to lose. Det är inga problem. Erik Singer vill inte sjunga den. Nej, jag har ingen lust. Jag kan sjunga den, jag har skrivit den. Och så sjöng han, och den var så jäkla bra alltså. Så det var riktigt trevlig avslutning på den soundchecken, tycker jag. De gångerna när man bjussar på något extra, istället för att komma och säga att ja förresten, ja den här har du inte hört. Men det var ju samma som i Göteborg 2022 där med Let Me Know.
på soundchecken. Då var det också så här, wow. Och då var det Alex som, vill ni spela Sunday Driver, första låten du presenterade för Gene? Första låten ni skrev tillsammans. Ja, så börjar han plinka och då sätter Gene igång. Han är den där spontana ibland. Han sätter igång och så spelar han och så sjunger de hela jävla låten. Och det är riktigt bra. Och det är det som vi har i vårt intro. Det är min inspelning där. Let Me Know som var ut där då. Och så spelade de ju en bit från Nowhere to Run har jag för mig. Det stämmer. Och då sa de ju också så här fint. För den hade ju Sofie och Jimmy Rudolfsson och de gjort på ett gig precis dagen innan Göteborgsspelningen. Och så säger de, och då var ju det var väl Gene Simmons bastext som var där. Precis. Ja, just det, han var där inne. Han hade skvallrat till dem att det var en jävla bra performance utav den grejen då. Och så då hade de sagt, och då sa Paul att det var en väldigt bra, det var några som spelade den här i låten igår mycket, mycket bättre än vad jag kommer klara av att göra det själv. Ja, men du pratar om före en Kiss-konsert. Är det några sådana här, ja men som det var när Kiss var i Stockholm, var det? Ja, i Göteborg kommer det vara nu. Någon sån här grej. Ja, i Göteborg ska det vara, om det är de här... Glickman. Vad heter de? Glickman och Mark? Ja, de där. De som brukar... De ska ha någonting med quiz och allt möjligt. Och det ska man väl sikta in sig på. Där har jag förväntat mig att du ska vara då, Daniel. Ja, men vi kan väl joina Forces där. Då vinner vi. Men Daniel, du ska inte till Dalhalla då? Nej. Han har bestämt sig, han vill inte till Dalhalla. Det är Daniel vill åka längre bort. Ja, men Göteborg var några år sedan jag var i, så att det blir kul att gå där några dagar. Det värsta är att det brukar regna i Rättvik Göteborg. vet jag inte om det var så mycket. Jag gillar den där 550s. De hade något fik där som var lite så här 50-talsinspirerat. Så man kunde käka hamburgare. Det var rätt coolt. Ja, vi ska inte åka in i Rättvik överhuvudtaget. Nej. För det är ju raggarveckan där. Absolut Nej, in i Rättvik. Nej, då var det bort. Det varnar vi här nu alla som lyssnar. Åk inte in i Rättvik. Det är raggarveckan. Och det är Fröken Snusk samma kväll. Så det lär vara mycket bilar där då. För då kan jag ta det varför jag tycker om det här med Dalhalla. Först och främst är det konkurrens från Liseberg. Ja. Hade det bara varit Dalhalla så hade det varit mycket mer folk. Ja, visst. Sen är det biljettprisen som Bernt var inne på. De billigaste, nu vet jag att han har hittat billiga här, men går in på Dalhallas sida direkt och beställer så kostar den billigaste 590 kronor och de dyraste 1090 tror jag. Om man tittar på de andra konserterna i Europa med Gene så ligger biljetterna på mellan 350 och 500 spänn. Det är bra. Ja, det är bättre priser. Ja, men liksom över 1000 spänn i Dalhalla. Jag tror att det är folk som drar sig för det där. Ja, och sen, såklart. Och sen har du det här med raggarveckan också. Det finns ju inga boenden i Rättvik. Nej, just det. Nej, det är superdålig timing. Roger, får jag då ställa den här frågan? Ja. Pröjsa 10 000 spänn för att ta en bild med Kiss. Eller betala 1000 spänn och få en hel konsert med Gene Simmons. Ja, jo, absolut. Om man tar den aspekten. Sen är det ju måndag också. Det är inte så jävla smart att lägga en måndag. Nej, men det är ju semestertider. Ja, och sen har man ju då, Fröken Snusk och Lia Karlsson som spelar samma dag liksom. Det är så jävla... Mot Gene Simmons. Fan, vilken dåligt artist. Jo, men alltså om de som bor i Rättvik väljer ju här nu. Ska de gå på Fröken Snusk eller på Gene Simmons? Så jag kan nästan lova dig att kidsen går hellre på Fröken Snusk än Gene Simmons. Ja, det gör de. Ja. Varför då? Varför då? Hon har kurvor. Ja, men det har väl Simmons också. Men de har ju hört Fröken Snusk. Det är ingen som har hört Gene Simmons. Nej, de har inte hört Burn Bitch Burn och Fits Like a Glove. Nej. Ja, men det finns... Det är det jag menar. Det finns för mycket nackdelar med Dalhalla. Alltså inte som arena, men man lägger det samtidigt som raggarveckan. Det finns inga boende. Vi får ju bo... Vad var det? Vi skulle bo i Falun, va? I Falun, ja. Hur långt är det emellan där då? Det är en bit. En timme ner ungefär. Nästan en timme. Ja.
Och sen en måndag. Ja, hade det varit en lördag istället så tror jag det kommer mer folk också automatiskt. Och sen då liksom att det är så jävla höga biljettpriser. Ja, men nu är det hardcore som är där. Det är de här äkta fansen. Ja, absolut. Det har vi ju hört förut att de äkta fansen går ju på de riktiga. Bernt vet referensen här. Men de äkta går ju på de riktiga konserterna. Men har ni tittat på sociala medier? Folk fortfarande håller på att säga att det blir inställt. Ja, det har jag sett. Nej, men de hävdar inte att Ja, men det kommer bli inställt. Varför går man ut att Nestor är förband och det andra... Nej, det blir inte inställt. Nu får vi de här Sion eller men vad jag man såg säger. ju, Nestor skulle spela där, men i Göteborg är det inga andra band eller? Nej, det räcker. Nej. Det är Lotta Engberg som presenterar. Men om vi tar Göteborg, där tror jag att det kommer bli upp mot 5000 pers i varje fall. Det kommer bli fullt. Ja, men samtidigt, vi i Dalhalla har ju upplevt i närheten. Jag behöver inte stå längst fram och se. Och jag kan njuta, sitta, ta en öl, gå till pissoaren och kissa och sen gå förbi öltältet om det finns någonting sånt där. Och så tar man en öl och så sitter man och pratar. För att Bernt och jag, vi ska göra en sån här riktig rockresa utav det här. Att vi tar tåget klockan, vad var det? Ja, vi ska diskutera där, Bernt. 10:30 tror jag att tåget skulle gå, något sånt där. Och så landar vi i Göteborg klockan 13. Sen är vi i Göteborg till klockan 5 på morgonen när tåget lämnar därifrån. Ni som... 5 på morgonen? Ja, då åker tåget till Stockholm. Ja, så ni har inget boende alltså? Nej, vi har tänkt att leka vi ska vara young, wild and jag har en lyxlägenhet med flera sängar. Då besöker vi dig då. Ja, vi får se. för annars, den planen vi hade. Många har ju hört talas om Anders Tegner, Heikki Harjo och några till när vi var i Oslo 1980. Då hade vi varit på konsert i Drammen. Sen hade vi varit på nattklubb med Kiss. Oj. Och sen fram emot 1:30 tiden så stänger man ju den här nattklubben. Och då så tillbringar vi resten av natten på centralstationen i Oslo. Ja, och jag har tänkt faktiskt att jag ska packa ner de här trådlösa mickarna jag har. Så vi kan podda därefter mitt i natten med lite öl i kroppen. Vad tyckte du om det här Gin-turnén här nu? Det kommer bli en fruktansvärt bra podd innan alla far på semester. Och semesterpoddarna börjar. Kör vi live då 3 på morgonen eller? Ja, vi spelar in det så får vi se vad det blir för någonting. Jag har inte bestämt om jag ska åka än till Göteborg. Varför inte jag har biljett alltså, men jag vet inte. Bernt har tyckt att vi ska åka för han tycker att det finns mycket trevligt folk att träffa där. Vi kommer ju uppleva Jonny Fredriksson, Niklas Olsson. Du har ju alla det här Göteborgsgänget. Magnus Fredriksson, vad har vi? Norrmännen kommer, Johan Falk. Ja. Allt det här, alla de här stora gubbarna kommer vara där. Så kan man mingla. Och så vi. Ja, vi tillhör ju smådrägget då, så att vi får vara glada att vi får anpassa oss till de stora grabbarna där. Ja. Så att det blir intressant. Så att det är vår tanke i alla fall. Så att det ska väl inte vara något problem. Det finns väl ställen som är öppna till 3-4 i Göteborg. Jag har hört att det är mycket våld på de ställena. Folk blir så konstiga när de har mycket sprit och ja, men vi kommer från Stockholm så det är inga problem med det inte. Vi har en pangare med oss. Daniel? Nej, vi tar med oss en pangare så kan vi också panga lite samtidigt. Här har vi ingen pang här uppe. Nej, det behövs väl ingen för det finns ju ingen skjuta där uppe heller. Så vad ska vi göra? Är det sista gången vi ser Gene Simmons på svensk mark på en konsert här då? Det är det definitivt tror jag. Jag har svårt att se att han ska komma tillbaka igen. Jag tror att han gör den här turnén så himla fort efter han har lagt stövlarna på hyllan med Kiss. Så att jag tror att det... Är det för att han pallar nu och senare jag tror han känner sig så pass frisk nu. Och sen vill han nog ägna sig mer åt sin fru och allt det här också. Och jag tror det känns så. Och Paul har ju absolut inte pratat någonting om han har lagt ner helt. Ja, han pratar inte om Soul Station eller någonting. Det är
Om man tänker sig Kiss-år så är väl hittills 2024 det sämsta ever. Det är ju tur att Gene kommer. Det har inte hänt någonting. Ja, Bruce spelade ju lite i Helsingfors. Får inte glömma. Ja, men... Wow. Ace. Vi har gjort en liten podd som heter Bandjournalen, ett antal utgåvor där vi har pratat om nyheter som rör Kiss. Så kom inte att säga att det inte har hänt någonting. Nej, för Bernt hittar alltid nyheter. Jo, ja, men om vi tänker då liksom, turnéer är ju borta. Nya släpp är ju, det var ju borta länge. Vad har vi att se fram emot? Det känns ju lite dystert. Jag tror att många kan tappa... För 2025 så poppar det igång. Ja, jag tror att det måste börja snart, för jag märker redan att folk börjar droppa av. Men nu tycker jag att du låter lite bitter faktiskt. Nej, men jag försöker... Nej, inte bitter, mer realistiskt. Men hur märker du att folk droppar av? Var hoppar de av? Man ser till exempel, jag är med i en annan podd och då har jag sett liksom intresset för att prata eller lyssna på prata om Kiss. Ja. Det har minskat. Men beror inte det på att ni inte har uppgraderat podden sedan ni startade den? Nej, det spelar ingen roll. Vi har ju haft en gedigen skara. Ja, men det brukar ju vara 6-7 tusen som lyssnar. Men det tror jag börjar minska. Och så märker jag på mina medarbetare på den podden att de också börjar tappa lite grann sugen och sådär. Så att, oj! Ja, men det märks. Ja, så att jag tror att det kanske är slut snart på det. Alltså du menar att vi kommer också gå det ödet? Det vet jag inte. Ni är ju ganska nya. Ni har inte hållit på så länge. Vi har hållit på snart 10 år. Så de kanske är less. Jag ser det här. Jag ser det här framför mig. För det första så kommer vi att ha ljud på alla språk som finns. Vi kommer fortfarande att prata svenska med varandra. Men det kommer finnas olika ljudspråk eller olika ljud att lyssna på i och med att allting är AI. Ja, du drömmer så mycket om det där med AI-översättningar. Ja, så att det kommer inte behövas någon annan podd. Nej, precis. Nu, så du menar att hela världen ska lyssna på Bernt? Och Marco. Herregud. Ja, men lite intressant skulle vara att se, för det har ju varit ganska mycket hullabaloo kring det här med vinyl, Kiss-vinyl och sånt har ju varit så himla på snart, ja det är ju länge nu. Ja. Undrar om det också kommer att droppa av. Jag tycker jag ser, om man bara kollar på Tradera, att Kiss-skivorna blir inte köpta på samma sätt som för ett par år sedan. Nej, det alltså det är någonting som håller på att hända, känns det som. Ja, såklart. Är inte bandet aktivt så är det ju, det syns inte, då blir ju alltid, det är ju bara att tänka sig så här, när vi pratade förut om artisterna här. Det var ju väl i Peter Criss-grejen här, vi pratade om den här skivan Out of Control, att han syns ju inte så mycket i media längre. Och då tänker man inte längre på honom överhuvudtaget, vad han gör och sånt där. Och när han dyker upp, då blir vi så här han lever fortfarande. Men det är den reaktionen. För jag var inne på samma sak. Alltså, det är ju lite mer än ett år sedan vi såg dem sista gången live. Och det är typ, 7-8 månader sedan de gjorde sin sista konsert. Tiden har gått fruktansvärt fort. Och risken finns, det var det här jag var inne på när Pophouse tog över. Att de måste börja föda marknaden snart, för annars så dör det här. De arbetar för fullt, kan jag säga det. Ja, det har jag hört via hemlig källa. Jo, men det sista jag hörde var ju att de eventuellt skulle släppa någon Crazy Nights-box här nu. Ja, det är mycket. De svor lite över att det inte hade kommit en jubileumsbox för första albumet. Och, det förstod de inte själva hur Kiss hade kunnat missa det. Det är ju så jävla klantigt. Så att det är dumt. Fast vänta, Roger. Nu hade du 3 grejer på en gång. Det här är jättespännande. 1. Det finns inget intresse för Kiss-skivor. 2. Det är klantigt av Kiss att inte göda marknaden som då inte finns. Va? Ja. Och sen har det gått fort. Ja, det har gått jättefort. Roger, så här är det. Lyssna på mig som är lite äldre än vad du är. För varje år som går så går tiden fortare och fortare och fortare. Och rätt vad det är så är det 92 och du är den enda nu levande Kiss-fanet kvar. Och du kommer sitta med alla buntar med Kiss-tidningar, skivor och grejer. Det är precis som i filmen Highlander. There can be only one. Och det kommer vara Roger Nilsson som kommer ha huset fullt. Du kommer köpa varenda lägenhet i ditt hus.
och stoppat Kiss-grejer för att du vill ha dem själv. Han har alla plektrum som finns då. Ja. Ja. Nej, men skämt åsidor. Eller kanske inte var ett skämt från Bärs sida. Jag kanske ser mig som... Men tiden börjar ticka på. Det är det jag menar. Jo, tiden tickar och händer det ingenting så kommer glömskan. Ju längre de väntar, ju svårare blir det att göra någon grej av det. Fast pojkar, Beatles, jag säger bara det. Beatles har inte funnits sedan 1970. Fast Beatles är en helt annan liga. Kan man nästan inte jämföra med det. Det är en helt annan liga. Ja, är det det? Är det det? Ja, det är det. Det beror på... De har ingen Gene Simmons. Nej. Det är det. Ja, men jag tror du får tänka typ Rush och sådana där band som har slutat för ett tag sedan. Vem lyssnar på det? Nej, men det är samma nivå. Det är precis det jag menar. Vem lyssnar på det? Kiss kommer ju bli samma sak. Vem fan lyssnar på det? Alla lyssnar på Kiss. Nej. Rush har Geddy Lee, världens häftigaste sångröst. Kiss har Gene Simmons med allt vad han visuellt har stått för. Runaways pratar man fortfarande om. Hur länge fanns de? De existerade i knappt 2 år. Men man pratar fortfarande om Runaways. Ja, lite Ford. Mår du fortfarande bra över att tänka på Lita Ford? Affischen finns där. Bra. Affischen finns. Men ska vi börja avsluta det här pratet här med en enda fråga så här nu? Varför? Nej, inte varför. Vad har Gene Simmons betytt för er allihopa? Allt. Ja, du älskar ju Gene, det vet jag ju Roger. Så att det är... Men vad har han väckt hos dig i sådana fall? Om han betyder allt, vad har han väckt hos dig? Musikintresse, spela musik själv. Så gör du det? Ja, fast jag har slutat med för länge sedan. Men jag spelar en massa band och skit också. Jag har till och med sjungit Tears of Falling live. Det var ingen rolig upplevelse kan jag säga. Shit. Ja. Jaha, där ser man. Nej, men sen också Kiss höll ju borta mig från all skit. Jag hade ju ganska mycket kompisar runt omkring mig som höll på med braj och skit. Jag stod i replokalen istället, så det är mycket det som har liksom kanske räddat mig i många lägen. Plus att jag ju träffar massa folk som har samma intressen och sådana saker också. Så det har betytt väldigt mycket för mig hela livet. Communityn där. Ja. Och Bernt då? Jag sitter faktiskt på... Nu kommer kakorna här. Nej. Jag skulle säga så här. Gene och övriga i bandet räddade mig från en fruktansvärt trist, inte barndom, för det var inget fel på den, men däremot min ungdoms högstadiet, och vi snackar om det, som var hemskt, om jag får säga det själv. Hade det inte varit för Kiss och för posten, inte posten, så hade jag nog inte varit den som är här idag. Posten räddade så att jag fick pengar. Gene och Kiss såg till att jag hade ett starkt intresse, både för fanklubben. Posten såg ju till att jag hade råd att fixa fanklubbsgrejer. Någon undrar, men du tog ju 15 spänn. Ja, jag var inte så bra på ekonomi då heller. Men posten fixade så att det fanns någonting. Nej, men så att säga allt vet jag inte, men väldigt, väldigt mycket. Kiss betydde otroligt mycket för mig på 70-talet och början på 80-talet. Och posten. Och jag tror fan mig att om Anders Tegner hade suttit här, jag tror han hade sagt samma. Och så hade han slängt in, och sen hade han slängt in Hans Sattwig i det här. Jo, det kan jag förstå. Att och jag kan ju säga mitt här då att när det kom i mitt liv så är det ju så att jag var ju den enda som lyssnade på Kiss på min gård. Och drev Kiss. Det var jag som var förknippad redan då med Kiss i mitt umgänge. Mr. Kiss. Ja, för att jag har aldrig haft någon som har varit i närhet utav min bekantskapskrets. Mina barndomsvänner som var ett Kiss-fan. Det var jag som var det. Och jag satt ju
diggade Kiss med dem och de fick ställa upp och hålla på och mima till Kiss och allt det här som vi gjorde. De fick stå ut med jävligt mycket skit bara för det, för att det var Kiss för mig då. Och den enda jag hade, det var väl ett tag i skolan, det var Mats som var ett Kiss-fan också. Han snodde ju brorsans Destroyer-skiv och så satt vi och smyglyssnade på den, och så hände det ett fruktansvärd grej egentligen, och det var det att jag var bra på att teckna redan på den tiden då. Vi skulle teckna av Destroyer-omslaget då, och amatörer som vi är, så tar vi ut vinylen och sätter den ovanför en glödlampa på sån här fin glödlampehållare. Ni kan ju tänka hur den där skivan såg ut sen efteråt när vi var klara. Det var lite tufft och lite jobbigt. Hans brorsa var väl inte så jävla glad på oss heller, men det ordnade sig kanske på något sätt eller så. Men jag har så här mycket roliga minnen med Kiss från barndomen, och samtidigt som det har gett mig redan från första början att är man udda, tror på det man vill, så kan du nå vad fan du vill egentligen. Så. Och du kan göra vad du vill. Och det är samma som med podden som vi startat. Varför inte? Nu vill jag prova den här podden, och då slängde jag ut en idé till Bernt. Och sen var ju inte Bernt svår att locka, för att han ju inte tänka när han säger att ja, jag är med, och så säger jag, men du ska suga på karamell. Jag har sugit färdigt, säger han, och så var vi klara. Så att så föddes podden på det sättet. Så att vill man, så att det har jag lärt mig av Kiss. Tro på vad du kan och vill. Det tycker jag är viktigt. Och det är väl en grej från Gene Simmons speciellt också. Att man kan göra, man ska ta vara på, inte gnälla. Det är det värsta jag vet. Gnäll. Det är du själv som styr vad ditt liv ska bli egentligen. Daniel, har du också någon fin profetia här nu? Ni har ju sagt mycket som jag känner igen mig. Det är ju jättefina berättelser från er, och det är ju likadant. Fast jag är 100 mil upp i landet nästan, så är det ju ungefär samma upplevelse. Det här med att genom Kiss och Gene Simmons så hittar man någon typ av kraft som gjorde att man fick intresse och en glöd att lära sig saker. För mig har det varit det, att lära sig saker. Och som Roger sa, så för mig var det ju, utan Kiss skulle jag aldrig lärt mig spela gitarr och bas och trummor och keyboard och hela den biten. Så det är tack vare dem. För det var ett sånt brinnande intresse. Jag tror aldrig jag känt något liknande glöd som jag känt kring bandet, va? Någonsin i något annat sammanhang. Det var ju kändes ju aldrig jobbigt att ta gitarren och börja plinka eller basen. Det var ju aldrig besvärligt. Det var ju bara en förlängning av intresset. Och jag spelade förstås Kiss-låtar då. Jag gick ju aldrig någon musikskola eller någonting. När man satt sig så började man ju nöta och försöka få till Heavens on Fire. Ja, nu kan jag Heavens on Fire. Ja, lick it up. Ja. Och så gick man vidare, va. Jag gick i musikskolan och jag lämnar ju alltid kassetter till min gitarrlärare. Ta ut den här låten så spelar vi den på nästa lektion. Gjorde han det? Ja. Det var då en bra lärare. Ja, nej, här var ju musikskolan lite mer, jag ska säga, åt det religiösa hållet lite grann. Man skulle ju helst spela den typen av musik, och det var ju liksom antitesen till det jag gillade. Jag har ju alltid haft ett stort motstånd mot allt det religiösa. Så det var kan du pärleporten på gitarr? Nej, den tänker jag aldrig lära mig. Jag kan smasha en gitarr samtidigt som jag sjunger pärleporten. Okej. Det är coolare. Ja. Nej, men så det är just den här kunskapen. Och sen också intresse för musik, som sagt. Det har gjort att jag har velat djuploda mer ner i musik och musikteori och olika band och lärt mig mycket om det och haft nöje förstås. Det har ju varit roligt samtidigt. Aldrig känns som att man har, du vet, som när man får en läxa, det är ju lite besvärligt. Men här har man lagt ner så mycket tid på att lära sig saker. Men det har aldrig känts jobbigt. Och sen kan man ju också säga att det här visuella har varit en stor grej också. Oj. Jag tror mycket det var, även om jag kom in mitten på 80-talet, så då var de ju också visuella på ett sätt, om du ser Tears of Falling-videon till exempel. Men sen arbetar man sig bakåt, och jag har ju också alltid haft ett intresse för teckning och måla och uttrycka mig i bild.
Och det tror jag fortfarande, nu senast idag var jag i Umeå på någon sån här butik där de säljer pennor. Och så är det ett litet block där man kan testa pennorna. Och jag gör ju alltid samma sak. Jag ritar en Gene Simmons gubbe och skriver typ hej eller gör något sånt här tecken på gubben. Det gör jag fortfarande. Så att, nej men han och bandet har gjort att jag har fått intressen och blivit ganska bra på dem. Och gillar video och uttrycka sig med både visuellt och även i text. Och sen tänkte jag då så småningom, vad ska jag göra med den här kunskapen? Kommer jag ha någon nytta av den? Och det visade sig också att det gick att använda i ett yrke. Så att nu har jag ju undervisat i 20 år. Då har jag hållit på med bild och musik och text. Du är bildlärare också? Jag är bildlärare och musiklärare och svensklärare och engelsklärare. Så att har ni någon skola utan lärare så kan jag ta alla ämnen och så kör vi. Det blir mycket Kiss-teman då, men nej, men så att det tror jag har varit en grund till min, och sen att jag hittat ett sätt att använda den där kunskapen har ju varit fantastiskt. Men det är det som är lite sorgligt nu när de inte finns längre som band liksom. Jo, men de finns ju som band och legender. Ja, men nu är det ju en sorg att det är slut, det måste man ju säga. Det känns det är inte slut. Legacyn lever. Den lever hela tiden. Men att se Kiss sminkade på scen är slut. Men samtidigt, det Kiss som har varit de senaste 10 åren, det är ju inte det Kiss som jag det är ändå jätteroligt på alla konserter. Alltså. Jag hade men det är ju inte det Kiss som jag föll för 75 nej. Men, när man köpte poster och fick upp de här absolut. Röda rumsaffischen, Red Room. Jo, men allt det där, det är usch. Det går inte att jämföra. Ska jag få skäll nu igen? Ja. Det var 8 år mellan 1988 och 96. Ja. Var Kiss döda då? Fanns de inte då? De fanns. Ja, men det var en dipp där. Jag var skitsned att de inte var här på så jävla länge. Alltså. Ja, det kan jag hålla med om. Det var så dumt. Men som jag brukar få höra från mig närstående personer, men det här är ju bara ditt huvud. Och jag säger till dig, Roger, det är bara ditt huvud som det är så. De finns på riktigt. De kanske inte turnerar med sin scenutrustning, men de gör fortfarande saker. Tro mig, jag gör bandjournalen lite då och lite då. Och det finns hela tiden något nytt. Det är jävla tjat om bandjournalen här. Men vad jag menar är att vi har ingenting att se fram emot. Alltså, konserterna är ju det som jag har brunnit mest för. Ja. Att gå på Kiss-konserter. Där kommer det ju sen, Avatar-showerna. Jag tappar inte andan här nu. Nu håller vi på dö på en gång här nu. Jag tror inte vi ska såga det helt och hållet. Jag tror att det kan bli intressant. Nej. Det kan hända vad som helst och vi har ingen aning om det. Det är väl bara att man ska slappna av och ta emot det som kommer när det kommer. Och, men det som är frustrerande nu är att det händer absolut... Ja, det är frustrerande. Att det inte händer någonting och fansen försvinner och... någonting. Ja, men nu har vi blivit jättetråkiga och pessimistiska i det här runda bordet. Jag tror att det är tur att Gene går ut på den här turnén nu. Ja, äntligen kom tillbaka till Gene. Nu, bra Roger, nu tog du fram Gene igen. Gene ska rädda alltihopa. Nej, men det är allvarligt alltså. Det är han som kommer rädda det här i sådana fall. Nu har vi någonting att se fram emot Kiss, alltså Gene-konsert. Egentligen så är det skitsamma vad han spelar för låtar. Egentligen. Nu är det kul. Kommer det stå på t-shirt? Gene Simmons saved Kiss. Ja, typ. Nej, men du pratar om att allt det här ska komma 25. Ja, det är 25 det som det låter. Det precis. Grejer. Och det betyder ju då att det är ju över 1 år efter de la som turnerande band. Då har Gene kommer in, han räddar ju faktiskt det här nu. För då är det ju bara typ ett halvår kvar tills det är 25. Men jag ska berätta en hemlighet för dig också. Det kommer ju Destroyer snart också. Tidningen? Ja, vad trevligt. Den får du inte glömma bort. Den kommer där. Jag kommer harva på den lite på semester när jag är lite rödbränd och sånt här. Och fått några öl i kroppen. Då sitter jag och designar tidning. Så det blir en jävla bra tidning då med andra ord. Ja. Nej, men jag ser en sorg i det faktiskt. På något sätt. Så jag tycker det är kul att Gene 2024 är ju inte Paul 2024. Nej, det låter fortfarande bra.
det ser rätt bra ut på scen fortfarande och att det känns inte som att det går att se en gammal farbror som inte riktigt har koll på läget. Ja, men du har väl inte sett den här videon som Berntjournalen lurade alla på här nu? Nej. Det här som är 96 ljud och... Ja, den där. Ja. Men den har jag sett. Ja. Jo, det är ju lite häftigt att du har att man har sammanfört gammalt ljud med snygg klippning. Nej, men alltså han funkar Bernt lurade ju mig stenhårt. Jag tänkte, shit vad bra han är. Ja, det lät ju han är rätt bra. Sen kom det en norrman och skrev där, har ni icke förstått? Det där är icke så. Så att vi tackar honom. Det var lite för bra kanske. Där. Ja, vi får tacka att vi har så här upplysningsmän som upplyser oss. Men om det är någon som funderar på om de ska åka och se honom så tror jag att live är en jättebra fortfarande. Ja, det kommer det vara. Det kommer bra. Nu är sista frågan här. Önskelåten på konserten. Vi börjar med Daniel. Vad vill du höra? Du får bara en enda låt som du vill att han ska spela. Första gången jag hörde den här var ju förra gången han var här. Men jag tyckte den var så himla bra. Jag alltid gillar den mycket mer än alla andra har gillat den låten. Och jag vet egentligen inte varför. Och det är ju den här låten från Lick It Up som han sjunger. Fits like a glove. Jaha. Den vill jag höra. Ja, jag hoppas att du bara sjunger där och inte för din kvinna hemma i alla fall. Då säger hon så att soffan är där borta. Ja. Ja, det är mitt val. Fits like a glove. Okej. Och det tror jag kan komma. Ja, den kommer nog. Tror du det? Jag hoppas det. Gene Simmons skrev låtar till en platta som heter Alive 2. Det finns sidan 4. Jag vill ha alla Gene Simmons-låtarna därifrån. Nej, du fick bara välja en. Vilken? Välj en åt mig, Marco. Nej, du väljer själv en. Anyway you. Rockin' in the USA. Rockin' in the USA. Det är den du vill ha. Okej. Säg ingenting om Sweden där. Nej, han åker till Europa och det är dåligt i Europa. Ja. Danmark är väl det närmaste han säger, va? Ja. Nej, jag tror inte han säger Danmark heller. Jo, han pratar om att det är dåligt. Danmark was great. Fast jag tror han menar egentligen Sverige. Ja, så är det nog. Okej, och Roger vill höra? Jag står i valet och kvalet. Jag har 2 att välja på. Saint and Sinner eller Almost Human. Ja, just det. Saint and Sinner. Det är ju din favorit. Ja, den skulle vara helt makalös att få höra. Ja, det skulle vara spännande var faktiskt. Det är lite spännande. Varför gillar du den så mycket då? Jag vet inte, det är någonting. Jag gillar basgången i den där låten alltså. Ja, men den är inte dålig. Nej, men jag tänkte inte man har inte ett vanligt val. Nej, men det är en av mina absolut favoritlåtar när det gäller Kiss i huvudtaget. Okay. Jag älskar hela Creatures-plattan liksom. Det vet vi. Den har du hyllat många gånger i ditt liv. Okej, då ska jag se ett udda val att han ska avsluta Dalhalla med en smäckrande fin ballad. Och When you wish upon a star. Inte The Morning Light eller något sånt där. The Morning Light, den ska vi höra i Dalhalla. Och då ska jag sitta och säga i Göteborg, du fick inte höra denna slagdänga. Tack. Du kommer inte säga tack, du kommer säga fan också. Jag hade velat haft den här avbockad. Ja, men jag vill höra lite udda grejer. Vad fan ska jag höra de här tråkiga, vanliga? Rockin' in the USA. Alltså Detroit Rock City, Shout It Out Loud, Love God, bort. Cold Gin, bort. Ja, den kör ju också. Parasite också, Calling Dr. Love. Det är liksom... Parasite är bra. Jo, men det kan jag inte göra någonting åt, den är jävligt. Och så War Machine, I Love It Loud. Det han har kört. Inte War Machine. Uff. Jo, men det är ju ändå hans låtar. Jo, men Detroit Rock City fattar inte. Och I Love It Loud och I Love It Loud kommer vi alla ha jätteproblem med. Ja, men han måste ha med några av sina men vi kommer inte låtar. kunna sjunga låtar för vi har ingen stor kamera bakom som visar texten. Texten är ju så jävla svår på den. Är det riktigt så? Ja, så är det precis. Okay. Men det är ju en Kiss Light show då han har kört hittills. Nej, det får han inte göra. Nej, men om det stämmer det som Bernt säger och det som står i Sweden Rock Magazine, då kommer vi få något annat. Vi får ett svar om en vecka.
Han börjar med Firestarter och avslutar nästa lördag får vi svaret, för då kommer han spela i Finland. Ja, vilken festival då? Yksi Kaksi eller? Ja, jag vet inte. Jaha, på den tredje festivalen. Okej. Näljevisi-kusi. Var skulle han någonstans i Finland då? Du har ingen aning. Nej, jag kommer inte ihåg. Tampere eller i något sånt där. mellersta Finland. Tampere. Ja, där uppe. Ja. Då kommer vi få ett svar ungefär hur det kommer se. Kanske en av mina gamla arbetsvänner, han bor ju där uppe nu för tiden, ska gå och titta. Om ni på den där. prompt vill veta så är det en festival i Kuopio. Kuopio, så heter det. Ja, det är ju fan inte Tammerfors. Jag sa inte det. Nej, men Roger så. Han försökte lura iväg mig här helt och hållet. Här. Är det inte typ mitt i Finland den här konserten? Jag tror jag kollade, det var lite för långt bort. Ja, Kuopio, det ligger lite öde där. Ja, men det finns säkert finnar vi kommer få rapport av där. Ja, vi kommer veta garanterat på lördag vilka låtar han har spelat där. Ska inte du satsa på det, Bernt, nu när du har fått jobb och sånt där? Göra slut på sista pengarna och åka dit och titta. Ja, det skulle vara ifall Mr. Lordi där, så vi kan intervjua honom. För han hade ju en av de tidigaste Kiss Army Finland-fanklubbarna, så att vi måste ju intervjua honom. Jaha, okej. Ja, det ska vara en bra intervju. Ja, det får du styra upp. Ja, och säg att den andra pojken från... 2 idioter från Rovaniemi är Kiss-fans. En är här och den andra är Mr. Lordi. Vad hände med oss där uppe egentligen? Och sen skulle jag vilja plocka fram Lordis svenska, för den finns där inne och bor. Han pratade svenska när jag var på Gene Simmons Vault, har jag för mig. Då pratade han lite svenska faktiskt. Annars brukar han vilja prata där. Oftast är de är väl som Ella, vår kära Gene Simmons väninna där, som bor i Finland, som har träffat Gene Simmons så många gånger. Och där skulle man kunna fråga mycket Gene Simmons historia faktiskt, Ella där. Men hon är ju sån att hon pratar helst engelska, men du kan prata svenska själv, det är inga problem. Så att vi kanske skulle haft med henne som den 5. Ja, då hade Daniel fått svar på tal på massvis med frågor om Gene Simmons, att han är inte något drägg. Han är en fin, omtänksam man. Du är skeptisk, ser jag fortfarande. Ja, ska vi stänga det här runda bordsamtalet för den här gången? Var det en rolig idé? Är det någonting vi ska göra någonting mer? Ja. Absolut. Vi kanske ska fråga de som tittar och lyssnar. Ja, det här är en bra grej. Det kanske, för det är meningen att det här ska vara så oklippt som möjligt och bara gå ut, att man får med alla de här konstiga grejerna. In the roll. Frågan är vad vi gör efter konserten. Det är ju spännande. Hur menar du efter konserten? Ja, men vilket avsnitt väljer vi att göra efter den har spelat? Och hur approachar vi det? Ja, då kommer ju Bernt klipper du med där och allting. Bernt och jag kommer ju göra den mitt i natten i Göteborg där. Ja, det blir spännande. Är du med där då? Ja, jag kan vara med mitt i natten. Ja, det förstår jag. Jag är inte så snår, så jag har ju köpt det. Jag tänker faktiskt sova över, så att jag är ju där också. Ja. Vad var det där? Ja, men åka hem 5 på natten för att slippa betala en hotell. Ja, vi vill leka. Det fattar ju alla att det där. Nej, det handlar om att vi vill uppleva ungdomen. Det ska blomstra i oss. Vi ska känna spänningen i staden. Dynamiken. Du lurar dig själv. Dynamiken. Jag sparar 1000-2000 spänn. Ja, men jag vill inte göra... Nu ska jag säga varför jag har tänkt så. Får höra. Sist när jag var i Finland och det var Kiss Expo där, så hade jag ett jättefint hotellrum. Jag sov i det hotellrummet 2 timmar. Ja. För att när jag åkte på det här Kiss-konventet, jag kom hem tack vare Ella och dem, var det 5 på morgonen. Klockan 7 eller klockan 6, klockan 7 var jag tvungen att äta frukost redan. Så det var 1,5 timme jag sov. Sen skulle jag möta Alexander Johansson och liknande ut till flyget på morgonen. Fy fan vad trött jag var. Då hade jag lika bra kunnat vara vaken hela tiden istället. Ja, får se hur det går. Det blir också spännande. Det finns koffeintabletter och det finns Vänta, nu kommer jag på det, Marco. Ja. Sheraton Hotel. Jag tror du skulle säga att du jobbade då. Nej, Sheraton finns inte kvar. Sheraton i Stockholm
har bland de bästa äggröran på något hotell. Och då tänkte jag det att Sheraton finns i Göteborg. Sen kom jag på, jag har ju till och med gjort en special om Göteborg. Att inte Sheraton i Göteborg finns kvar. Utan Vad var det man skulle äta? Bernt pratade om någon dubbelmacka. Vad var det? Dubbel? Halv special. Ja, det var det då. Ja. Ja, det är ingenting att ha. Vi ska åka ut till en av Göteborgs förorter om vi hade haft tid. Jag har nämligen äntligen fått rätt på var den halva specialen finns. Det är inte en dubbelmacka, det är en annat. Jaha. Ja, nu säger vi så, för nu kommer den jävla halvspecial. Nej, Roger? Vi ska ju avsluta det här nu. Ja, men vi måste ju berätta. Du skulle ju berätta om att vi inte skulle åka in i Rättvik när vi åker upp till Dalhalla. Ja, men det har vi sagt. Det har vi sagt. Inte till Rättvik. Man får åka runt hela skiten. Ja, man svänger av... vad fan var det? Och man kommer söderifrån alltså? Ja, man kommer söderifrån så svänger man av en som åker lite kring. Den är bara 5 minuter längre än den andra vägen. Ja. Men åker du via Rättvik så kommer det vara 6 timmar längre tid helt plötsligt. Förutom att alla EPA-bilarna och raggargubbarna står där. Och jag är inte intresserad av brevinkast eller någonting sånt där överhuvudtaget. Och titta på sunkiga raggarbilar. Nej. Vi kan ju hoppas att Fröken Snusk gör ett framträdande med Gene Simmons i Dalhalla. Det hade varit skitroligt. Ja, Bernt ska ju springa och titta på Fröken Snusk nu, har han sagt. Tillsammans med Gene Simmons. Ja, men skulle du inte nu till Fröken Snusk nu? Jo. Var spelar hon någonstans? Det kan jag inte berätta heller. Det har ju ägt rum när ni ser och hör det här. Har det redan ägt rum det här? Ja, då har det ägt rum. Vad fan också att du ska vara så jävla kryptisk. Du har ju inte druckit någon alkohol och ändå ska du vara så kryptisk. Hur fan är det när du har druckit? Ja, jag får se till att du får dricka några Negroni så blir Bernt fin. Lite lätt röd om kinderna som han var sist. Ja, du ska ha sett sist när han fick en Negroni. Han var så skeptisk. Och sen han hade druckit. Jag vet inte ens vad det är. Vad är det för någonting? Negroni? Det är en jättegod drink. Aha. Med Campari, gin och lite annat. Men var inte det efter Alex 74? Japp, det var efter det. Och Bernt var så mjuk och fin efter det där. Och så säger han så här, det var gott det här. Och så tittar han på mig. Ja, nu vet du vad baren finns. Den han baklänges, raklång. Nej, han var så fin så. Jag tyckte 2-3 stycken kan man dricka, sen är det bra. Okej. Ja, sen blir det för mycket. Bernt kan säkert dricka 5 och han mår bra fortfarande. Jag tror inte det är så nyttigt för någon inblandad. Nej, okej. Vi får köra i Göteborg Negroni-racet där då. Ner mot centralstation. Då ska vi tacka och så hoppas vi att det här var värt att lyssna på. Och se. Ja, vi hoppas det. Ja, visst var det värt att se. Hej då. Tack, hej.